taking all the views. You like it? I don't like this one. I know you feeling it in the air. Whole squad wearing all black. We never needed. Please be quiet. Oh, sorry. Welcome to the wild side. This is a halfway trip, you know? Alright allihopa, här står vi utanför Arlanda, jag och Kasper. Tja. Tjena, tjena. Vi ska då på våran dyra resa nu, jag är jävligt taggad på det här. Tack så jättemycket för förra responsen på Dyr vs Billy del 1 helt enkelt. Det var helt sjukt. Ja, det var helt sinnessjukt faktiskt. Vi sa ju i den videon att vi kommer köra ombytta roller i del 2. Jag och Kasper, vi fick ju då till Tallinn på typ 1000 kronor i budget. Uff! Fy fan, hon har ju sprutat över hela taket. Vi kan ju inte sova i mögel, det fattar väl du själv. Dumme huvud, kommer ju för fan vakna med coronas jävla kusin och alla familjemedlemmar. Det är nog det värsta jag gjort i mitt liv. Det är den värsta resan, 100% jag gjort i hela mitt liv. Så det ombyter roller. Vi fick, det är lite annorlunda i del 2 den här gången. Vi får välja vart Anton och Linus ska. Och vi har valt att de ska till Grekland. I Aten. Aten. Kasper, du är halvgrek, vad tror du? Kommer de klara sig? De har 3000 kronor i budget by the way. Kommer de klara sig långt på det? Alltså, det är inte så dyrt i Grekland, jag tror de kommer klara sig ganska bra faktiskt. Jag tror att de kommer ha bättre än vad vi hade i Tallinn, för att Tallinn är fan svårslaget alltså. Ja, nej, det var inte nice alltså. Jag och Linus bestämde oss för att boka Dubai till Kasper och Samuel, för de mådde så jävla dåligt i Tallinn. Så jag tänkte, okej, helt ärligt nu, de förtjänar något bättre än vad vi hade i Paris, tänker jag. Så att det är rätt mycket mer nice med Dubai och lite värme och lite hotness liksom. Men om man ska vara helt ärlig, de förtjänar lite värme. Och sen för den delen så fyller faktiskt Samuel år. Så jag tänker att det kan vara lite schysst att ta något nice för dem. Man får ju bara tacka Linus och Tack så mycket Linus, tack så mycket där. Tack så jättemycket, jag är jävligt taggad på det. Och våran budget ligger på 100 000 kronor. Det är jävligt mycket pengar alltså. Jag tror att jag och Samuel kommer typ spränga allt. Eller tror du? Ja, men Samuel är shopaholic och det är ändå dyrt i Dubai. Ja, det är det. Man tänker på Dubai, man tänker bara fucking alltså flashigt och dyrt. Ja. Så jag har aldrig varit i Dubai, inte du heller. Nej. Jag vet inte vad grejer kostar där. Men alltså flyget, bara flyget är jävligt dyrt. Så vi kan ju börja där. Ja, vi får se hur det blir. Jag är jävligt taggad på den här grejen, alltså hela resan. Hur som helst, vi befinner oss ute på Arlanda just nu. Vårt flyg till Dubai går ju bara om någon timme. Ja, det går om 2 timmar. Om 2 timmar. Så vi måste rulla in på flygplatsen nu och checka in och göra allt möjligt. Nu fucking drar vi dit. Jag är så jävla taggad på det. Let's fucking go. Jag är hemma hos mig nu. Linus ligger på hotellet. Vi har inte mycket pengar att jobba med, så jag har precis löst gratis skjuts till Landvetter. Min polare Hjalmar kommer att hämta mig om typ 5 minuter exakt nu faktiskt. Så jag ska ut och möta upp här nu, hoppa in i hans bil, hämta upp Linus på Avenyn och sedan åka mot Landvetter och börja röra på sig helt enkelt. Vi har checkat in väskorna, vi har gått igenom securityn, vi är på väg till vår gate 60 F62. Flyget går om 1,5 timme, så vi har lite tid att döda nu. Så vi tänkte bara kliva runt och kanske ta en bärs. Kanske gå på toa. Kanske målet dunder. Vi beställde precis vår första måltid typ. Vi tog 2 baguetter, 2 cookies, 2 drickor. Och det landade på 352 kronor. Alltså det är jävligt dyrt. Det är jävligt dyrt. Den här är 100. 100 spänn. Man var riktigt 100 gubbe han i kassan, så vill ha lite drill under bordet så att säga. Det var en hon faktiskt. Ja, oh, fuck. Jag har väl betalat en 5 för den här. Ja, bra. Oh, nej. Nej det. Nej. Jag har nog betalat en 5. Inte en 10. Inte en 5. Nej, en 5. Vi har bara käkat frukost idag. Sen ska vi sitta på flyget i 6 timmar. Vi har mat där. Men vi kommer landa klockan 12 på natten i Dubai. För de är 3 timmar framåt också. Men jag tror inte vi kommer kunna käka någon middag när vi kommer fram. Slänger in den där. Slänger in den. Slänger in den. Jag bara matar på här. Fan vad gött. Det vet jag inte vad jag tycker om alltså. Nej. Jag tacka Hjalmar för körningen. Ställer upp och kör till Landvetter sen in i tid. Det är jävligt schysst att bara ställa upp för det. Ja, det är klart. Har du någon kommentar till vår videoidé? Ja, men jag tycker det låter som en rolig idé. Hade du velat göra det? Jag har nog inte åkt till regna Grekland. Jalle sitter och säger att det regnar i Grekland egentligen. Mm. Jag vet inte vad du menar med det. Det regnar i Aten, tyvärr. Det är så.
Alltså jag trodde det var lite soligt och lite gott sådär, men... Ja, men du åker i mars, det är fan. Och nu åker vi, nu sitter Linus i bilen. Hej. Hejsan, hejsan, svejsan. Och jag då helt enkelt. Vi är inte jättetaggade om vi ska äta, jag vet. Jo, men vi är ändå lite taggade. Det ska bli kul faktiskt, vi har snackat lite mer om det. Det är såhär, innan så var vi jävligt osäkra, men nu känner jag ändå såhär, fan, alltså allt kan hända, det kan fan bli. Det är lite vad vi gör det till. Ja, det är lite det vi känner bara. Man vet aldrig vad vi kan träffa för folk. Exakt. Det är det som kan vara så jävla kul. Det är taggad på, faktiskt. Alltså, hela den här grejen med att vi går in och inte har så jävla mycket pengar, då måste vi ändå såhär förlita oss på våra sociala förmågor. Jag tror att det kan fan bli kul alltså. Här och nu har vi 3000 kronor att jobba med, ja. Vilket känns lite jobbigt om jag ska vara helt ärlig. 3000 kronor är inte så mycket pengar. Absolut, man kan köpa mycket grejer för 3000 kronor, men inte åka utomlands för 3000 kronor. Två personer. Linus? Varför är det stängt? Nej. Nej. Ja, alltså, jag har inte käkat på typ ett dygn. Jag är skithungrig. Jag har inte käkat sedan Tavolo igår. Fuck! Vi har precis tagit oss igenom säkerhetskontrollen nu. Ja, det är, alltså, jag vet inte varför man blir alltid så jävla nervös när man går igenom det där. Och vi hade liksom alltså, lagt grejerna fel. Och... Ja, vi hade lagt grejerna fel och du vet såhär, man blir alltid lite sådär nervös. När man, för man blir så ställd av att bara klä sig kläderna. Ja. Och vi stod där i kalsonger. Han drog liksom droggrejen på min ball. Nej, jag skojar bara. Nej, men jag blev drogtestad. Som tur var så var det negativt, självklart. Jag don't do drugs, kids. Nu har vi kommit igenom här, så nu väntar vi egentligen bara på att vårt flyg ska gå. Sen så är vi up to the sky. Då åker vi till Budapest. Ooh, what is going on? Det första hotellet som vi kommer komma till i Grekland, det Anton inte vet om, det är att det är ett, alltså 0,5 stjärnigt. Vi har delat badrum med inga egna toaletter, ingenting. Så att han kommer vara helt slut och bara vill gå och lägga sig. Så kommer han komma till alltså ett ruckel, ett gammalt skithål. Så får vi se hur länge vi stannar där helt enkelt. Det var sjukt budget, det var jävligt billigt. Anton är på toa just nu, så det är bara jag här själv. Han vet ingenting. Så vi ses i nästa klipp. Vi har ju då råkat boka... 18B. Jag ser 10A. Så jag kommer sitta med någon jävla konung alltså. You like it? I don't like this one. Alltså fuck att jag och Linus sitter så långt ifrån varandra. Det känns inte bekvämt alltså. Har du ett stort flygplan också? Ser ut som en sån här modellplan. Jag hoppas på det bästa. Fan. Det suger, jag var ändå halvtaggad liksom, lite flyg, alltid kul liksom, men inte när man inte sitter bredvid varandra för fan. 10, här nu jäklar, nu händer det grejer här. Right, så Anton och jag, vi fick lite olika säten som ni kanske såg förut. Jag sitter på 18 någonting, han satt på typ 10. Grejen är... Sjuksköterskan höll på att säga, men de var fan fett schyssta. Så de bara, när planet har lyft sen, du kan gå och sätta dig med. Jag fick mina platser, hur mycket utrymme som helst. Och ingen satt bredvid mig. Ja, jag kan säga så här, den platsen jag fick där borta blev en snarkande gubbe. Alltså jag kan säga så här, jag fick knappt plats där. Jag kunde precis sätta mig. Eftersom vi har så jävla lite ekonomi att jobba med, så tänkte vi spela ner våra första. Vad kostar den? What did it cost? 2 euros. 2 euros each? Yes. Okay, so... We got 3 for 4 euros. Yes. So it's 40 kronor i princip. Så jag har spenderat våra första 40 kronor här och man kan vinna upp till en miljon euro då. Och en bil. Och en bil också, så att vi får se om vi kan vara hem någonting nice alltså. Do you think we will win? Yeah, I hope so. Oh. Sorry. No win. Oh, en till så vinner jag millen. Nej. De skrämmer mig lite alltså. Okej, glasögon. Jag vet inte vad det är. Ett saltkar till. Vi vann ingenting. Alltså jag tror hon vet själv att vi inte vinner. Jag tror hon vet själv att de har riggat här. Det är one and... Jaha, oh, jävlar. No. No. Okej. Vi stålade dit. Jävlar, vi vann en mille. Euro. Det är legit, en mille euro. Och vi har vunnit en entry till det. Och frågan är vad odds är det. Men hur vet vi vart vi ska gå in då? Ja, man ska skicka in den här på posten. Det står yes legit, alltså man fick nej på dem. Här fick yes. So now we got a chance for 1 million euro. Yeah. So what to do now? Where are we going now? I don't know, the details are on it. I never tried it before. Oh, okay, you don't do gambling? You don't gamble. You never gamble. Leo Vegas or blackjack, yeah. Jag vet inte om du är seriös när du säger det. Ja, nej men alltså jag tycker faktiskt att det är nice. Alltså för vår budget så är det otroligt nice.
Ja, för jag tänker det är ändå billigt, det är ändå billigt i Grekland och så vidare, så jag tänker det måste ju typ vara rätt chill alltså. Alltså det är ju ingen femstjärnig. Nice flyg. Ja, faktiskt. Jag har aldrig flygit med Emirates innan. Eller det är väl inte så konstigt, man har aldrig varit i Dubai, men vi tänkte ju ta business. Men grejen är, det är så en jävla prisskillnad och jag lägger hellre de pengarna vi har när vi kommer fram. Ja, på kul saker. På roliga grejer än ett jävla flyg. Men nu ska vi sitta i alla fall 6 timmar. Vi är framme 23:45 tror jag någonting. Dubai-tid helt enkelt. Jag kan garantera att Anton Linus inte matbaserat sitt flyg. Det här var fan bra. Jag skämt, det här var bra. Jag äter mycket flygplansmat, men det här var bra. Då har vi landat precis nu, vi är framme. Nu ska vi hämta våra väskor. Kom, det är hållbart, måste vi gå. Jag och Kasper har vandrat, jag vet inte hur länge, innan flygplatsen. Ja, en kvart. Och vi har inte ens fått tag på våra väskor än. Alltså, vi har gått fel någon gång, men alltså, nej, det är helt sjukt. Den här flygplatsen är så jävla stor. Alltså det är så jävla stort på den här flygplatsen. Alltså det här är bara första våningen. Sen är det 1, 2, 3, 4. Polisen kom fram till oss precis. De ville kolla igenom vår väska en tredje gång. Alltså vet du, det är så här. Jag är så varm. Alltså det är 28-30 grader ute. Ingen aning vad det är. Och jag känner ju löken. Alltså jag är dyngsur. Ja, jag med. Speciellt med munskydd. Ja, jag vill inte klaga på den här resan, men det är så här, vad ska jag säga liksom? Alltså mina ben. Det är så, jag känner alltså det är så kladdigt i benen. Ser du min panna? Jag zoomar in på din panna. Ja, det är helt stört. Vi är framme i Ungern. Vi är i Budapest just nu. Känns inte så jävla bra att vara i Ungern. För att vi skulle ha råd med den här resan så behövde vi köra ett plan som mellanlandade för att göra det ännu billigare. De här våra två flygbiljetter till Grekland kostade 1200 kronor ungefär, någonting sånt där. Så det är ändå jävligt rimligt. Nu blir han förbannad på sig. Jävlar, han blev förbannad. Vi har gått runt här och vi har träffat två stycken kompisar som är våra reseledare. Utan de här så hade vi aldrig kommit hit, för att vi visste inte hur man checka in allting. Så det är de här två som har hjälpt oss. Stort tack. Så. Jävligt skönt att faktiskt ha svenskar med sig omkring sig när man är ute och reser liksom. Faktiskt helt underbart. Stort tack. Då flyr vi. Vi har suttit och väntat i 2,5 timmar här nu på flygplatsen i Ungern. Och det är dags att hoppa på sista flyget till Aten Airport. Jag och Linus sitter faktiskt för en gångs skull. Nej, det är en man mitt emellan oss, eller hur? Men vi ska fråga lite snällt och kolla om vi kan byta plats. Undrar hur Samuel och de mår just nu. Vänta, undrar om de ens är framme i Dubai. Deras flyg tror jag skulle ta... Fast det var inte överdrivet, det var typ 6,5 timmar tror jag. Ja. Det är ändå bra, du vet, jag fick för mig... Geografi snillet. Jag fick för mig att Dubai var typ på andra sidan jorden, men jag hade lite fel. Nej, exakt. What was the rules in Dubai that you can get like some like a I cannot say bad words. That's right. Yeah, of course you cannot say. It's not a place to practice your bad words. If I would go out on the street and like scream a bad word. Yeah, if the proof. Yeah. If you say against of anyone. Yeah. If it is proved, yeah, then proved. You must get punishment up to 1,000,000 dirhams. Awesome. 1,000,000. Up to 1,000,000. Vi är faktiskt 27:e våningen. Vi är framme på vårt hotell. Vi har bokat sviten på 100 kvadratmeter. Plus han såg att jag fyllde år, han sa grattis. Och då han ändrade viewen. Istället in mot stan så fick vi ut mot marinan. Så ut mot alltså vattnet har vi fått nu en view. Så tack så mycket för det. Åh, mannen, kolla vår dörr. Den är helt solo. Ja, det är det nog. Välkommen in, kringen. Soffa, vardagsrum. Okej, nice, nice. Ja, här var det fräsch också. Lite lampor och grejer. Snyggt, snyggt. Snyggt, snyggt, snyggt. Där kommer jag gå på toa. Ja, fan, en bidé eller vad fan är det? Här är då sängen, men nu fattar inte jag. För... Det här kommer kringas ikväll. Ja. Han frågade om vi var en till säng. Och jag bara, ja, jättegärna. Men här kan ju båda sova. Men ja, det är kul med en till säng. Ta av dig skorna. Men jag är här nu. Vi hoppar in i en taxi. Det första grabben säger i taxin är, får ni ens filma på flygplatsen? Och jag bara, va? Han bara, det är ingen som har stoppat det. Jag bara,
Nej, det är ingen som har gjort det. Han bara, okej, det är strikt förbjudet att filma på flygplatsen liksom och sådär. Och jag bara, shit man, what the fuck bro, och så sådana grejer. Han bara, app. Tydligen får man inte svära, det är böter om man svär och allt möjligt. Peka finger. Vad sa du? Peka finger. Ja, det var grova böter. Ja, det var grova böter. Väldigt, väldigt höga böter. Och så band snackade om att jag inte fick spela in hans röst och grejer, men jag frågade om det var okej och det var okej och så jag bara. Och sen hade vi åkt typ en kvart och sen helt plötsligt, no. Så han glömde sätta igång taxametern. Nu säger han att han kommer få sparken av sin chef. Han kommer förlora jobbet till när hans chef kommer kalla han för tjuv. Och det är något så här riktigt så här nedvärderande att bli kallad här. Och han typ försökte blama det på oss för att vi satt och snackade med så mycket i taxin i början och grejer. Och jag bara, ja, det var inte meningen. Och jag bara, men jag kan betala alltså, det kostar. Jag kan tippa dig och allt möjligt, alltså dricksa allt möjligt. Och det skulle inte fungera liksom. Sen sa han när vi kom fram, han bara, du kan lösa det på ett sätt och det ger mig kontanter. Och jag bara, jag har inga kontanter. Jag bara, precis landat, jag har inte tagit ut några kontanter, jag har bara kort. Jag dricksade det mesta jag kunde dricksa, det var 20%. Men det är fortfarande långt ifrån. Ja, det var det. Ja, det var långt ifrån vad det kostar liksom. Och han var så jävla frustrerad, han ville att jag skulle gå in på hotellet och ta ut kontanter från hotellet och grejer. Och jag bara, så jag har redan betalt mitt hotell, det kommer inte gå. Jag har ingen aning vad som hände. Alltså ja, han var inte glad. Nej. Och det var en väldigt stel stämning i. Ja, det var en jättestel resa. Ja, efter det där, det var jättestelt. Och jag vet inte, det kanske bara vi som gör det till värsta grejen. Men det var, det kändes. Nej, men han tog det. Väldigt hårt på det. Ja. Väldigt hårt. Alltså, han typ grät nästan i bilen. Vi fick en till säng här nu. Jag vet, alltså, de frågade där nere om jag ville ha en till säng. Och jag bara, ja visst, men jag fattar inte vad de menar. Alltså jag tänkte ju, vi skrivit in det vid två pers, varför ska vi ha en till säng? Okej, Europa, så vi är framme i Dubai och ja, nu är vi här. Du versus Billy Resa. Vi har tagit oss hela vägen hit alltså. Så vi bor på ett hotell, vi tog en svit. Jag vet inte om den är 100 kvadrat som de sa. Jo, det kan, gjorde det nog 100. 100 kvadrat, femstjärnigt hotell. Ja, det ligger i marinan. Vi dyrt område till. Ja, det är dyrt. Ja, exakt. Det sa taxichauffören. Vi har ju vår vän Oliver som bor här, så vi frågar han lite alltså om bra lägen och så vidare. Så vi har två nätter på hotellet som vi ska bo på och det gick på 15 000 om man avrundar uppåt. Jag måste bara säga att det är jävligt billigt ändå. Alltså tänker man på Dubai och när vi kollat lite andra grejer som vi tänkte göra här, allt är svindyrt. Mat är skitdyrt. Alltså många andra hotell var också svindyrt. Allt är dyrt. För taxi var ganska billig dock, men det är för att det är bensin och olja och allt. Det kommer ju härifrån liksom. Men så här fann ju din konung liksom. Ja, nej men exakt. Den här taxiresan by the way, åkte vi en halvtimme kanske. Ja. Det gick på 250 spänn. Så ligger det till allesammans. 15 000 för hotellet. Jag måste säga att det är bra. Det är bra. För vad man får. Alltså grejen, ja, för att det är femstjärnigt och det ligger ett dyrt område. Alltså precis utanför. Vi kommer filma imorgon. Det är alltså smockat med båtar utanför. Ja, alltså, det är sjuka. Det är fina båtar. Det är det, 100%. Grejen varför vi valde de här datumerna, det är för att idag är den 17 mars. Och jag fyller faktiskt år. Jag fyller 22. Jag fyller 22 idag. Jag är fucking 22 år, du gubbe. Vi har inte käkat så mycket idag. Och vad gör man inte då? Vi bor på ett femstjärnigt hotell, jag fyller år, vi har en budget på 100 000 kronor. Vi skriker ju bara room service, vi ska hämta den här vaffeln här. Hello, I would like to order two burgers. The grilled barbecue Angus burger. Two of those. Two Corona beers. And let's take two lime cheesecake. Corona I will deliver first. Okej, okay, that's fine. Maten kommer om 30 minuter ungefär. Men vi får bärs väldigt snart. Så det blir skitnice. Alltså vi gör det bästa av den här resan, Kasper. Ja. Jag säger det igen, vi är i Dubai. Det är 30 grader varmt. Du fyller år. Jag fyller år, vi har en budget på 100 000 kronor. Vi filmar allt det här till jul. Jag har faktiskt en överraskning till dig. Du har en överraskning till mig? Ja. Det får vi se imorgon. Okej. Det är en restaurang vi ska käka på. Ja. Du får veta vilken restaurang det är imorgon. Nej. Men jag har bokat bord för två. Okej, okay, all right. Jag ser fram emot det. Men vi ses väl när käket här då. Okej, allihopa. Här är vårt käk. Det är inte de burgarna vi är vana vid kanske. Puckmässigt. Men jag tycker vi skippar det.
En jättefin cheesecake också. Hur fint det är såhär, hur fint det är upplagt. Den värsta service. Ja, jättebra service. De är jättetrevliga på hotellet, jag måste bara säga det. Jag läste det om det hotellet, att det är otroligt bra service. De är jättetrevliga personal och så vidare. Det har de. Jättebra såhär random fact, men helvete vad skön den här soffan var. Ja, bara skänk ner där. Ja, just det, vi fick lite corona så här. Så det är nice. Ta en stänkare här, tänker jag. Nu jävlar, ska vi må till oss. Det finns så fina dipsåser. Ketchup har vi här. Ja, de ligger i såna där alltså. Pommesarna har ju hunnit svana lite. Ja, det var en stor burgare. Ja, det var stor. Den var hög. Ja, det är inte de burgare man är van vid kanske. Det var väldigt mycket bröd, känner du? Ja, jag tänkte försöka klanka ner, men det smakade lite så här snabbmatskedja. Jag ska vara ärlig. Jag bryr mig inte. Just nu. Allt är gott. Jag är så otroligt hungrig. Klockan är 3 på natten. Vi ska träffa upp där. Upp om några timmar. Exakt, vi ska upp om några timmar. Och sen ska vi ha en toppen dag imorgon. En corona på det. Och sen, jag måste testa den här otroligt fina cheesecaken också. Jag älskar cheesecake. Alltså jag älskar cheesecake. Med. Det var lime cake, eller vad var det? Vad är det? Den här var bomb. Var den? Den var helt sinnessjuk. Vi hugger ut. Och så mår vi så jävla bra här. Och jag tänker väl... någonstans att vi säger godnatt. Tack och godnatt här. Om ni har kommit hela vägen hit i videon, tryck på den där jävla tumme upp knappen nu. Får ni tillräckligt mycket likes, jag vet inte vad vi ska säga, 20 000 säger vi. Det brukar inte mina klipp få, då kommer vi en del 3. Om ni får jättegärna skriva ställen vi ska till. Jag har tagit jättemycket liksom tips och grejer från kommentarerna från senaste videon. Nu har vi mixat om content lite, det är inte exakt lika upplägget som förra gången. Men ändå. Skriv kommentarer, jag läser era kommentarer. Och får en 20 000 tummar upp, då kommer en del 3. Tack och godnatt på er. Nu äter vi. Och där stiger vi av planet ifrån... vad fan var vi förut? Ungern. Budapest. Budapest, och nu är vi då kommit fram till Grekland. Jag kan säga att det är duggan. Ja, och det är kallt så in i helvete. Ja, hoppas det blir lite varmare imorgon, för det här är... kallt och det är duggar och det är inte nice här alltså. Vi gjorde inget riktigt intro förut, men det jag kan säga är att som ni har förstått så är det jag och Linus som är på en budgetresa som är på 3000 kronor. Och eftersom vi var på Parisresan med 100 000 förra gången, så är det dags för oss att lida lite pin nu. Och Samuel och Kasper ska till Dubai helt enkelt och ha 100 000 i budget istället för oss då. Ni som har rest med Ryanair fattar ju att alltså det här sätena, de är inte sköna. Alltså jag har haft så jävla ont i min röv. Det här är andra planet nu som vi åker med. Så inte kul. Men nu ska vi kliva på transferbussen här. Och så hörs vi när vi åker på väg mot hotellet. Ja, yep, då ses vi. Which one is yours? This one is fine. Yes, it's under there. So this one, sir. Yes, sir. Yes. Thank you very much. Nu ska du få se lite first impression här. Alltså det är... alltså, jag kan säga så här. Så för jävligt ut. Det ser ut som att det är fucking favela, mannen. Jag kan säga så här också, för vi förklarar aldrig det, men vi åkte med våra polare där ifrån som vi träffade på planet. Och vi delade på taxikostnaden, så det kostade 125 spänn för oss. Ja. Som sällskap. Som sällskap. 250 spänn totalt. Hela resan. Så nej. Jo, 125 för oss två. 125 för båda oss var det. Vilket ändå är bra för att komma hit. Det är jävligt bra. Okej, så kör vi. Hello! We come to check in. Men du sa att det var nice. Ja. It's a prank, bro. Du ska vänta tills du ser rummet. Nej. Alltså rummet är... alltså det är kackelax in. Okay, this is yours, my friend. Thank you very much, my friend. And this is your key. Okay. Your room is on the third floor. You have a double room with shared bathroom. Okay. Oh, okay. Okay, this is the key. Yeah. Third floor. Third some floor. Advice is very quickly. First of all, 24 hours somebody is here, okay? Yeah. I will be here at this. Linus. Okay. Vet du, hörde du inte vad han sa? Share. Ja, vi har delat badrum. Jag glömde säga det. Jag har ingen badrum. Du luktar fan. Fy fan vad det luktar. Kom in här. Det luktar fan här! Kaspers lilla bar! Fun fact, Kasper är ju faktiskt halvgrek. Det kanske är... Vänta, det är inte... då fattar jag varför han luktar så äckligt. Det kommer jag härifrån. Okej. Okay. Nej, jag är lite orolig över rummet. Dörren sen då? Det är sen ganska njukt. Djupt andetag.
Vad? Nej! Linus! Kom in! Vänta, det skriker inte här. Linus. Kom in och stäng. Jag kan inte bo här! Kom in och stäng dörren. Jag kan inte bo här! För fan, Linus! Jag kan inte bo här! Jag kan inte bo här! Oh, sorry, sorry. We have 50 people here. Oh shit, sorry. Okay. Sorry. Bro, vi har ingen toalett. Jag kommer att pissa i handfatet. Jag skojar inte. Tror du jag tänker byta det här jävla, byta badrum med den jävla random mannen? Fuck, vi ska ha tagit med nötlampa. Alltså det är ju 100% nutt. Mannen, det är nutt. Och vi ser det med blotta ögat. De har inte tvättat grejerna, de har inte tvättat kläderna. De här är... Alltså kolla, du ser alla... Ursäkta orden, men helt ärligt nu. Alltså mannen, det är ju vitt överallt. Någon, eller? Nej, vi kan inte sova. Men det är ju äckligt över hela skiten här. Alltså lyssna nu. Det är gamla pubes. Vänta, alltså vi måste... Jag mår så jävla dåligt. Vad är det här? Vad är det här? Och det är blod. Fan, vi kan inte sova här. Vi kan inte sova här. Ni kanske tycker vi är asfjompiga nu, men... Det här, nej. Men alltså, ni måste förstå. Alltså, det här ligger på en av de alltså, mest sjuka gatorna. Alltså, det var så här... rivna lokaler, övergivna hus överallt. Jag tror att det enda folk gör för att ta in på rum här, det är en massa snusk. Jag tror de håller på med snusk på hotellet. Nej, lyssna nu. Det jag vill göra nu, då är det, vi spenderade 74 kronor för hotellet. Ja. 74. Jag är inte en mes, jag är inte mesig om grejer, men det här är ganska äckligt alltså. Vi sover lite Linus, vi får ut på gatan, vi får deala till oss någonting på något ställe. Vi deala till oss någonting. Ska vi gå och leta nytt hotell? Ja, nej vi måste, alltså, ska vi göra det? Det här går inte Linus. Ja, frågan är ju hur fan vi ska smita ut med väskorna. Han kommer ju fatta att vi bara går härifrån. Fuck, han står ju där och bara, han kommer ju fatta att vi inte bor här. Vi tar det lite lugnt. Och så får vi tänka ut någonting, för vi måste ha råd att bo här. Ja, vi ska kolla om vi har budget till att byta hotell. Jag vill inte ens ligga i den här sängen. Okej, lyssna nu. Jag skiter i. Det här är en challenge. Och vi gör bara det här för att fucking bevisa för att Samuel och Kasper inte ska fucking gråta över fucking Center Hotel i Tallinn. Det här är värre än vad Center Hotel är. Och vi bröstar och fucking sover hemma. Vi har legit inga pengar. Nej. Att byta hotell. Nej, om vi byter hotell, då har vi spräckt. Alltså vi har inte ens ätit idag. Nej, vi har bestämt att vi skiter. Lyssna nu, senast jag åt det var klockan 13 typ när jag var hemma, en matlåda, lite spaghetti och köttfärssås. Och Linus var jag käkade Max innan, precis innan jag träffade dig. Ja. Alltså jag behåller brannan på, jag vill inte få någon könssjukdom av att ligga här. Helt ärligt, vi försöker sova, vi hör av. Okej, vi kollar hur det går, alltså ge det. Alltså jag kommer inte kunna somna. Nej, jag tror inte jag heller. Vi får se. Alltså helt ärligt, jag är trött som fan. Jag är också skittrött efter, alltså det där flyget var någonting annat. Alltså det var att man, det kändes som man satt på en betongklump. Alltså efter ett tag, mina skinkor hade ingen känsel. Alltså det gjorde ont. Det bara bultade i stjärten. Inte shoutout till Ryanair. Alltså deras flyg är helt sjuka i huvudet alltså. Jag skojar inte, deras flyg är inte roliga. Nej. Ja, vi försöker sova nu, helt ärligt. Vi kan köra en snabb avräkning. Jag skriver ner på dokument hur mycket vi har gjort oss av med idag. Så vi kan gå in på det och kolla här. Vi har 3000 i budget. Vi räknade på ungefär 1200 kronor för flyget. Det var därför det blev med mellanlandningar och Ryanair och det var billigt liksom. 125 spänn, taxi från flygplats eftersom vi delade taxi med de här två kungarna vi träffade. Det här hotellet kostade 79 kronor. 79 kronor? Ja, de hade nu jävla... Nej, som man hör en jävla kid står där ute och skriker. Okej, så det vi har räknat på, det här är ungefär 1400 någonting. Vilket betyder att vi har 1600 kvar. Så alltså, tar vi ett hotell eller någonting nu, då är vår budget... Nej. Och vi ska försöka fixa en aktivitet. Skitsamma, vi ska försöka sova lite nu. Fan alltså, det luktar så äckligt här inne. Och vi kan inte ens ta en dusch. Alltså jag är så lökig efter flyget och allt det där. Jag kan inte ens duscha. Thank you.
Nu snackar vi, här är vi. Här är vi. Nu ska vi bara fånga dagen. Vi kommer då att klippa oss och sen... Varför ska vi klippa oss först? Varför? Ja. För att du fyller år. En bra anledning. Ja, men vi ska på middag så vi tänker vara lite fräscha. Jag känner mig ganska ofräsch just nu i håret. Jag känner väl bara rent spontant att det är väl... Det är väl skitnice att börja dagen med att vara lite fresh in the skalle så att säga. Och sen shoppar vi skor. Ja, och sen kör vi lite shopping liksom. Vi vill handla nya skor. Det vill vi göra. Men vi lovade oss själva innan att vi inte skulle hålla på att köpa massa skolkläder. Men vi sökte upp lite och vi såg att de hade en jättestor mall här med otroligt massa grejer. Så vi tänker vidare lite och kolla. Hittar vi någonting? Ja, då hittar vi någonting. Jag har ett par skor som jag jättegärna vill ha. De heter Grateful Dead. Det är ett par gröna dojer helt enkelt. Men jag har sett att de kanske kan finnas här. Så jag kommer dra på en liten skattjakt. Så att säga. Så det, då får vi se. Men det är de här inte där. Ja, det är de du ska köpa. Det är de som är nummer ett on the list. Ja, men helt enligt sommaren så tycker jag att du inte ska... Nej! Nej! Va? Då tycker jag att du borde gå och köpa något. Nej, aldrig! Nej! Nej, du driver med mig! Va? Vad hade du med om mina OB-påsar eller? Nej, du skojar med mig! Nej! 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 Bro! Nej! Alltså vet du hur länge jag vill ha haft de här skorna? De här du vill. Jag har väl haft de här i typ ett halvår. Nej, vad feta du driver. Oh my god, vilken storlek är det? Ja, det är din storlek. Är det Fredde? Nej. Han var i Stockholm då när vi skulle åka. Så kan det vara så att han åkte hem till mig och lämnade av de här skorna. Ja, jag öppnade upp den här påsen. Merch Sweden, och jävla vad cool den är. Och jävla vad fet. Alltså jag antar att det är en liten födelsedagspresent där då. Ja, det är det. Från Merch. Från Merch Sweden. Fan, familjen liksom. En gåva. Och jävla vilken kvaller det var på den här. Ja, den var den här. Det var sjukt. Bro! Jag kommer lägga in lite King Kong. Vad sjukt. Nej, de är coola. Alltså så här, de flesta som har dem här, de har dem på en hylla. Det finns lite olika färger, det finns orange, det finns gula, gröna. Men de håller på att hylla, rör dem inte. Det finns tre färger bara. Ja, det finns faktiskt några andra också. Men jag kommer rocka dem här, jag kommer ha dem på mig. Let's fucking go! Let's fucking go, vi får dem hela dagen! Tack så mycket Fredrik för skorna. Stort, stort tack. Han har typ haft skorna sedan januari. Nej! Och, han har skorna sedan januari. Men han sa till mig att han bara, ja men alltså, jag tänkte han fyller år snart, han får vänta. Okej, ja, det var väl värt. Shit, vilken frukost de har här. Alltså det är hur stort som helst. Kolla på det. Hur var det? Melonen var god. Melonen var god? Ja men jag tänkte, okej. Du har inte hunnit. Ja, du har inte hunnit. Tror vi Linus och Kasper käkar för frukost? Linus och Kasper? Thank you very much. Lite kaffe här. Vad tror du Linus Anton... Äter frukost. Nej, de kommer skippa frukost. Jag vet, jag känner dem. Vi ska smälla i oss här. Det här är min födelsedags frukost helt enkelt. Det blir trevligt. Good fucking morning, man. Nu har vi sovit en jävla svinstia. Nu har vi fan sovit här alltså. Det har varit en hel jävla invasion av utländska människor som bara typ fucking smäller i dörrarna och skriker på konstiga språk. Alla möjliga språk. Vi överlevde natten. Jag trodde fan inte det. Det blir hudd idag alltså. Det stod på min väderappet till nollgradigt ute. Och regn. Till rummet. Yeah. Have a good one. Take care. Bye. Oh my god, vad kallt det. Vad är det för vintjacka för fan? Det har regnat, vi behöver inte få regnjacka över det här alltså. Vart börjar vi att gå någonstans där? Jag har ingen aning, men jag är hungrig. Ska leta någonstans och käka. Sen så tar vi och kollar vart vi kan dumpa våra grejer någonstans. Så vi ses när vi hittar något trevligt. Ja, vi måste dumpa våra grejer någonstans. Vanligtvis om man säger tiggare så brukar de vilja ha pengar till mat eller något sånt där. Men här har vi en riktig konung som han är ärlig. For beer and weed. It's very respectful. We love the honest. We love the honest. We just came to Greece. If we get some loose cash,
We will give you. Så här ligger det till. Vi vandrar runt här omkring nu efter vi har checkat ut på det här sketna hotellet helt enkelt. Och nu tänker vi så här. Innan vi bara smäller i oss någon mat och grejer. Så vi borde bara lämna över våra grejer. Vi borde hitta något hotell som vi kan lämna över våra grejer till. Så vi har hittat ett på Booking typ. Ja. Som kostar 400 spänn för en natt liksom. Och det var ändå fräscht. Sjukt fräscht. Så att vi funderar på att dra dit, kika och kolla vi kan lämna över våra grejer. Och bo där en natt helt enkelt. Och ja, 400 spänn för oss två, det är väl helt okej. Hur mycket har vi kvar då på budgeten? Ja, just nu så har vi 1600. Så 1200 spänn har vi kvar. Det är nog rimligt idag. Tjena allihopa. Vi har nu käkat in här. Så vi ska se hur det här blir. Vi har rum 400. Vi fick en jävla blandning här. Ja, man ska käka den och den serveras med kallt vatten. Jag vet inte vad det är för någonting men... Jag vill bara först och främst säga... Alltså vilken uppgradering. Alltså det här är ändå, jag tyckte att det var ett sjukt billigt pris. Mannen, det här är fint. Det är nice. Sjukt det är fint. Absolut. Vi har fan balkon. Det är ingen snack om saken. Det är ju synd att det är jävligt kallt ute men... Det här är ändå nice, alltså faktiskt. Jag tycker fan det här är nice. Det första jag tänker nu, det är i alla fall att vi ska ta en dusch, borsta tänderna. Jag känner mig så jävla ofräsch. Fixa oss lite. Och sen måste vi gå och äta någonting. Det är nästan ett dygn sedan vi åt senast. Ja, vi har inte ätit på hur länge som helst. Vi måste fixa det. Jag fick någon välkomstdrink här. Eller en välkomstglass. Ja, jag vågar inte byta smaker. Va, han sa att det här är något typiskt, alltså såhär grekiskt. Ja, det är en traditionell välkomstsak. Okay. Och han har lagt det i iskallt vatten så att... Okej, okay, jag smakar den. Ta en tugga. Nej men alltså, ta lite. Ta en bit halva skeden. Jag äter inte det. Men skär. Ja, det verkar smaka nuggets. Det är ju sek typ. Alltså, det är typ bara socker. Det är som cola, alltså som en typ av cola. Du känner efter ett tag. Vi fick en liten kyl med gratis vatten. Det är... Ta hon det? Ja, hon sa det. Och där har vi duschat. Vi har fixat ordning oss lite. Vi har duschat bort allt den här klamydian som låg i den här sängen. Ja, för er som inte vet vad klamydia är så är det ju... könssjukdomar och vi tror att det kan finnas i den här sängen. Ja. Alltså utan att liksom snacka goja liksom. Det vi tänkte göra nu, vi är jävligt sugna på att käka någonting och då måste det vara något grekiskt, typ en gyros. Det är ganska bra. Ja, men vi tänkte, det är ändå ganska represent. Ja, represents. Så vi ska fråga dem här i repan. Fråga receptionen här nu och kolla här vad fan. Do you know where some nice gyros? Like traditional... traditional food. Yeah. Mm. Okay. In the restaurants. Oh. Okay. For classic supply. Mm. Yeah. Oh, okay. It's two blocks. That's nice. That's good. Det där är gangsters. Oh. Nej, jag skojar inte. Jag undrar vad de säger. Tänk om de säger typ så här. Emergency. Nej, men typ så här, ni får inte gå på den här. Tänk om de... Ja, fast de satt och käkade macka i bilen. Vi träffade en lokal befolkare här, en man då, som han hjälpte oss. Skittrevlig. Så nu ska vi försöka hitta typ centrumet där vi kan käka lite. Mm. Han sa att det fanns massa kaféer och restauranger och sånt här. Så att jag tror att han sa bara gå rakt framåt till höger så kommer ni hitta det. Så att jag tror att vi kommer närma oss ganska snabbt. Allt jag vill ha är en gyros just nu. Alltså en gyros just nu, det hade satt fart. Alltså jag har inte ätit på 25 timmar. Alltså. Det är den här känslan när det bara kniper åt i magen om man bara vill ha mat. Det är den känslan för mig just nu. You want to shout out your channel? I don't have my YouTube yet, yeah. But I did started like a video. Oh. I picked up the phone and I did a video. Oh, okay. With me talking about like fear. Huh? And what else? And hate. Oh, okay, fear and hate. Can you pick some good food for us? We want to eat some gyros. Yes, we do have good food. We are ready to enjoy. Okay, right, okay. Vi sitter här på en restaurang just nu. Där tydligen de serverar en av de bättre gyrosen i Aten helt enkelt. Allt jag vill ha är mat. Och jag tror att det här är ett ganska fint ställe. Men om man ska vara ärlig nu. Det är billigt som fan. Det är billigt och det är ändå ett fint jäkla ställe. Så att vi får se vad det här måltiden går på, men jag tror vi får brösta och inte... Vi måste ha mat. Alltså, vi måste ha mat. Vi får se vad måltiden går på helt enkelt. Så där har du fått in din bärs då? Ja, 30 spänn. 30 spänn. Och jag beställde en Pepsi. För jag är då inte... bärsaren så att säga. Och där har vi fått in maten alltså. Yes, äntligen. Så vi valde att beställa lite extra mycket nu. Det, som ni ser, det var fan mer än vad jag trodde. Alltså det är sjukt mycket mat.
Så vi tog först någon sån här. Och det är då alltså, det är typ halloumi. Så någon slags grillad ost, vegetarisk. Som en sallad i pitabröd liksom. De här på hela vårt, alltihopa gick på 280 kronor ungefär. Vilket gör att vi är någonstans 800-900 kronor kvar. Jag vet inte exakt när vi ska räkna på det. Men nu måste jag bara äta. Det är så jävla hungrig. Ja, det här kommer bli bra. Som ett tzatziki, någon god lök. Alltså jag har nästan käkat upp hela för jag var så jävla hungrig. Men den smakar väldigt udda. Det var så här söta. Det smakar typ godis. Alltså ja. Det smakar typ så här, en sötma som är jätteskum. Alltså men... Det var någon slags, jag vet inte. Det är nog det, ja. Det är socker i typ. Den här var inte jättegum, det här var dunder. Ja, det var inte. Jag fick någon sorts efterrätt här. En full free. Ska vi prova? Ja, men kör. It's snowing! Yeah. Yeah, it's snowing in Greece. On March, there was no, never snow. Oh, really? Yeah. Usually it was like first of January. Last day of December. Right. That was it. Ja, ja. But now the climate change. Amazing holiday. Ja, jag kan lova att det är nog ingenting här som är äkta. Det är säkert, det ser riktigt. Baby Yoda. Oh, baby Yoda. Wow, wow. Och de har så här cat headphones. Vill du inte dra det? Oh, jag har sett massa på Twitch av såna här. Massa på Twitch av såna här katthörlurar. We are filming a family vlog. Family vlog. Så nu håller vi på att leta vår väg tillbaka till hotellet. Alltså det är... Alltså det är kallare än i Sverige. Det är sjukt kallt alltså. Jag vet inte, jag går inte här med sommarjacka liksom. Ja, det är så jävla kallt. Det är så jävla kallt. Och det regnar och det snöar. Vi ska dra och klippa oss nu. Vi kan ingenting, eller vi vet inget vad så här. Så vi ringde vår kompis Oliver som bor här. Som vi kommer nog träffa senare idag. Och så frågade vi om en bra barbershop eller frisör. Och så sa han då Sol. Sen så sa han att han hade en grej vi skulle göra, men han har inte sagt vad. Jag har en liten surprise som vi ska göra 12:00. Ja, så. Det är typ en halvtimme. Så det ska bli intressant. Du har en surprise för mig. Du har en surprise för mig. Exakt. Känns som att det kommer bli en prank dag idag. Jocke är väl i Dubai också. Så jag vet inte vad som sker. De har inga klipptider för oss nu. Så vi bokade klockan 4 idag. Då har vi klipptid. Så vi måste fixa internet på våra telefoner. Vi är utanför EU så vi har ingen nät här så vi måste köpa simkort. Alltså nej, det här är knas. Alltså, jag råkar ta oss till huvudkontoret av den här Virgin Mobile-grejen. Vi har fortfarande ingen internet. Nu är det så här, jag är revilare Kasper. Vi ska flyga helikopter om 30 minuter. Nej, jo. Vi flyger helikopter? Ja, jag bokade precis som Uber du dit. Ja. Den kommer en minut. Jag vet inte riktigt vart vi ska, men jag ska vara helt ärlig. Och vi måste vara vid helikoptern en halvtimme innan står det. Minst en halvtimme innan. Och det är nu. Om en minut är det. Om en, vänta. Ja. Vi ska vara där. Ja, vi ska vara där om en minut. Vi kommer inte kunna vara där om en minut. Så vi håller tummarna bara att det är där. Men jag råkar skicka oss till huvudkontoret av det där mobile-grejen. Så vi får åka runt utan internet idag. Det får bli så vi fixar nätet sen. Jag har lagt 5000 spänn på den här helikopterturen. Det står, kommer du inte i tid, då får du inga pengar tillbaka. That's it. Om vi missar här, då är det verkligen trippel L och då vill jag nästan bara gå och lägga mig. Alltså, det är den nivån. Hittills, Dubai är jävligt coolt ställe. Rent som fan och fint. Nu kommer vår Uber här. Så hoppar vi in. Vi hann precis till det här helikoptergrejen. Alltså då, på håret. Vi började vara en halvtimme innan. Vi kom ut typ en kvart innan. Så nu sitter vi i rum här och ska ha lite förberedelse. Jag har aldrig flygit helikopter i mitt liv. Där ska vi... Jag har inte heller. Alltså, fett kul. Helt ärligt. Okej, då har vi gjort det där då. Vi avledde. Vi mot under. Det var jävligt. Det var nice som fan. Det var riktigt nice. Det var värt fem lag. Eller? Det var värt det. Det var värt fem lag. Klockan är 12:47. Och jag bokade en grej. Det här vet Kasper vad det är. För det är lite roligt. Vi var precis i luften. Och flög helikopter. Vi ska upp i luften. Igen. Jag bokade en Uber nu som ska ta oss till en restaurang. Är inte det en sån sjuk jävla grej? Vi ska käka lunch upp i luften. Alltså på riktigt. Vi ska sitta i luften och käka... Tre rätters. Grejen att vi båda är höjdrädda. Ja, vi är båda jävligt höjdrädda. Men gud, jag vet inte vad som hänt med mig. Men senaste typ så här året, jag har blivit så jävla så här skiter i. Allt som filmas
då bryr jag mig inte. Då finns inga riktiga gränser. Och så länge det finns en kamera, så länge det finns dokumenterat. Okej. Okay. Hur många fina bilar har du sett faktiskt? Alltså det är jävligt många fina bilar här. Det är nästan fan blir sugen själv på inte köpa någon här, men kanske dra en rental liksom. Ja, ah, det är så. Kanske. Have you ever heard of dinner in the dinner in the sky? Sorry? Dinner in sky. Have you heard about it? Yeah. Is it nice? It's nice. Have you done it? Ja, tre rätter upp i luften, damrörar. Jag vet inte riktigt vad. Alltså grejen är att det känns som att du försöker, alltså det är som att vi båda höjdrädda. Ja. Så känns det som att du försöker så bota det. Ja, men båda. Det är mycket upp i luften, det är flygplan, det är helikopter, det är middag. Ja, det är tredje gången på ett dygn vi ska upp i luften liksom. Vi såg det, vi gick och hyra en Chiron. En Bugatti Chiron där för en dag, 650 000 svenska kronor. Ja, och då var det rea på den. Det var rea, egentligen kostade den 800 000 kronor att hyra en dag. Så den stiger ju över lite budgeten så att säga. Så vi skippar den. Men, vi kanske kommer hyra en annan bil. Jag gjorde ju årets tabbe alltså. Tydligen så hade vi lunch 14.00. Och vad är klockan? Klockan är 13.14. Så alltså vi rushade hit. Alltså vi hade så, jag hade världens stress i Uber. Så vi kom hit nu och de bara nej, det är klockan 2 liksom. Så nu sitter vi här helt själva och väntar. Så kolla här. Vi ska upp här. Alltså vi kommer sitta i legit gamingstolar. Där ska bli coolt som fan. Men jag vet inte hur säkert det är. Du vet, man kunde lägga till försäkring på den här. Gör du det? Nej, jag la inte till försäkring. Nej, och då stod, du la inte till någon försäkring på oss. Jag la inte till någon försäkring på oss. Och då stod det om det händer både det ena och det andra. Och jag bara, fan, vi sitter i en gamingstol liksom. Kan man bli mer säker? Vadå både det ena och det andra? Bro, jag vet inte. Okej, loppa, det är dags nu. Nu kör vi. Vi kliver på. Okej, det här är fan svinläskigt då. Alltså jag bara undrar vad Anton och Linus, vad gör de just nu? Hur har de det? Vi har det fan bra alltså. Ja men det är lite pirrigt faktiskt. Jag är ju höjdrädd, jag tror alla vet om det. On a scale 1 to 10, how safe is this? 10. 10, okej, great. Nu kör vi här, nu kör vi. Vad gör vi? Alltså det här är sjukaste jag gjort. Oh my god. Let's go! Och jävlar vi lyfter! Oh shit! Tänk dig, du kan säga sen Kasper. Jag har käkat tre rätter i luften, vad har du gjort? Ja, du bryr dig inte. Nej, just nu så, alltså grejen är att jag kommer få mycket hat för här. Jag bröstar det, jag är en chicken. Är du en teriyaki eller bara en chicken? Ja, men jag skulle nog ändå lägga på lite teriyaki. Grejen är att de första 10 minuterna är jobbiga. Men sen så fort, alltså sen vänjer man sig. Det blåser som fan här uppe också. Det är tre rätter, så det är första rätten. Jag vet inte riktigt vad det här är för någonting. Men vi testar. Bra att någon grej här. Jag har ingen aning vad det är. Välkomna hit. Vi åkte ner igen för att hämta några. Vad säger du? Det är jättehög musik här. Och det är copyright musik. Så jag vet inte hur mycket jag ska filma här. Plus att det är blåser som fan. Jag vet inte hur mycket ni hör vad jag säger. Men förrätten var inte jättegod, men jag ska vara helt ärlig. Jag har typ inte ätit någonting. Jag kommer inte äta så mycket mer. Men jag väntar på farmrätten. Jag tror den kan bli jävligt nice. Farmrätten. Thank you. Show me who you are, I'm inside you now. Keep on fucking my life up, I'm tired now. I'm no good for you, how'd you find me out? Find me out, baby, if you miss me. Blowing kisses, told you that happy birthday to somewhere. Thank you. Det var nice, det var jävligt kul. By the way, det här kostade 3800 kronor för båda personerna. Jag vill säga att det var värt det. Det var värt det. Det var en upplevelse. Det var jävligt bra upplevelse. Maten kanske inte var 10-10, men det var inte det vi var ute efter. Bara upplevelsen, det var jävligt cool grej, helt ärligt. Vi klarar oss. Så han ska fresha upp mitt hår lite här nu. Inför ikväll.
You know, it's my birthday today, by the way. Ah, oh, happy birthday, man. Thank you, and that's why I'm here. Now we'll give you cake, wait. Han säger att han ska kinga till mitt hår lite. Zero, zero. Zero. Only zero. Only zero. I not to know how to do zero only. Okay. Mm. Vi håller tummarna för det här. Pillar han för mycket på mitt hår, då blir det ajabaja. Vad gör han? Han drar fan apparat eller grej. Kasper, jag blir livrädd här. Då kör upp någon så här lera i min näsa och bara rycka bort. Skitläskigt. Jag hade gjort det här förut. Alltså. Jag ser det här. Oh! I see. Jag känner mig som en ny människa. Thank you. Nu är vi lite fräscha, kingiga, kongiga. Vi mår bra. Jag klippte mig en centimeter, sen tog jag bort lite jox i snoken också. Vi är utanför någon typ av Dubai-mall. Det här ska typ vara, jag tror det är Dubais största mall. Vi ska möta upp Oliver här och shoppa lite kläder kanske. Gå runt lite grann. Kan vi köpa nya skor? Jag tänkte köpa de här skorna, men nu har jag de här skorna. Jag måste, alltså, helt ärligt, jag måste säga det än en gång. Tack som fan, Fredrik. Jag får höra nu efteråt att han har haft de här skorna sedan januari. Sen i januari och väntat på att jag fyller år och då ska han ge mig dem. Alltså, bro. Jävla påre. What the fuck, vad stor det är. Vad är det här? Fuck, vad stor. Vi inte fast på länge alltså. Jamma. Jävlar vad hård han är. Välkomna till öknen. Tack som fan. Jag är tourguide. Ja, det är det. Jag och Kasper hittar inte någonstans. Vi behöver en guide. Oliver bor ju, det är perfekt. Ska ni shoppa eller? Är det den största malen de har? I världen. I världen? Ja. Världens största? Världens största. Jag fattar ju varför. Det här är ju gått typ 10% av malen liksom. Ja. Den är hur stor som helst. De kostar typ en lax i Sverige. Vad kostar de här? Fem kakor. Fem lax. En lax i Sverige. Sara handlar på lite kläder till sig kväll. Kasper har en liten överraskning. Fin middag. Ja, en fin middag som vi ska dra på. Var det där för att flexa bicepen? Ska du flexa fickorna bara eller? Ja, det här ser stört ut. Viktigt med en matpaus här i koppandet. Jag tror tyvärr vi faktiskt inte kommer koppa så mycket mer då. Klockan är mycket. Och jag och Kasper ska ju då käka på en annan restaurang om bara typ 2,5 timmar typ. Många vill undra säkert hur den här guldburgaren smakar. Jag ska vara riktigt ärlig här nu med vad jag säger och tycker och tänker. Åh, vad gott med guld. Åh, guld. Åh. Den var bra. Den smakar alltså verkligen grillat. Kolla hur det är helt guldig av bringarna. Alltså jag är sugen på den här gröna hela början. Ja, den här ser sjuk. Vad är det här liksom? Alltså, ja. Ja, åh jävlar. Vad fan är det där? Jag vet inte. Någon jävla baconskit. Ja, det är en... Ja, men det här är inte ens... Det här är inte ens hamburgkött liksom. Nej, det är inte. Det är en jävla spett typ. Den här var sjuk. Kör vi den här svarta då. Alltså det här är också... Fan vad läskiga grejer. Det var jävligt intressant. Det var gott. Allt var skitgott. Mest intressant att börja när jag någonsin ätit. 453 AED. 1177 kronor. Lägger vi på det på kassan då? Kaching. Okej, det här är helt sinnessjukt. Jävligt mycket folk. Jag och Kasper handlade lite till precis. Jag köpte en t-shirt på strumpor. Du handlade en t-shirt. Ja, jag köpte en t-shirt. Det är så satans mycket folk i den här malen. Det är helt brutalt. Och utomhus här också. Nu kör de någon grej här. Vad händer? Vad är det som händer? Jävlar! What? Va
Varför får vi inte sånt här i Sverige för? Bra fråga. Sossarna, det får ni fan ta och fixa. Kör det här i Sergels håll för fan. Första alkoholenheten som faktiskt flyger ner i kväll. En Mytos. En riktigt bra bira. Så här lägger det till. Ni kommer ihåg damerna som vi träffade på flygplatsen. Åsa och Emma. De skulle ner till Aten för att träffa deras Emmas kompis och Åsas dotter då. Som fyller 20 ikväll. Och de skrev ju så att vi var välkomna till dem på deras hotell. Och fira lite ikväll. Och käka lite middag och lite grejer. Ja, jag vet inte hur det ska gå till rent ekonomiskt, men... Om jag har förstått det här rätt, alkohol är ganska billigt här. Ja, jag tror att alltså drinkar i sig kostar typ 4 euro per drink. Bärsen lika så, typ 35 spänn. Ja. Så alltså, jag tror att vi kan komma undan hyfsat billigt. Det enda som jag är lite rädd för, det är middagen. Ja, vi ska säga middag. Men det roliga är att jag tror de är medvetna om, för vi berättar lite om det här med att vi är på budget. Ja. Så att vi får se vad som händer. Vi kan få dra en fulig. Vi kanske får dra en... Ja, men vi får se vad som händer. Men skitkul. Vi kommer ut och dricka alkohol ikväll. Helt alltså, ärligt. Egentligen. Det här är sjukt. Det här är sjukt. Faktiskt. Det är jävligt kul att liksom, vi blir bjudna och hit och lite. Ja. Jag ska säga så här. Inte få den negativa personen och så här. Men Grekland när det regnar och snöar. Ja, i mars nu. Det är fucking ghost town. Ja, det är allt jag har att säga. För vi gick ändå ut. Vi skulle ut och leta lite äventyr för när vi var ute och letade efter någonting att käka. Och då var det så här, så fort det började snöa, regna, alltså alla bara försvann. Det enda som var kvar på torget, det var så här scammers. Och så taxichaufförer. Ja. Inget annat finns. Vi har köpt då varsin bärs. Vad kostar det här? 20 kronor. 18 kronor styck. 18 kronor styck. Så två bärs liksom. 40 spänn, då får du dra bort på det här. Så vi har typ 800 spänn tror jag kvar. 800 någonting. Vet inte exakt. Det kommer finnas så att det. Men om man ska vara riktigt ärlig det så vi käkade förut. Man står sig jävligt bra på det. Som fan. Men det märker man, det är jävligt bra mat. Ja. Alltså när man alltså, nu kostar det ändå vårt en del. Ja. Nu vårt var ändå ganska, vad var det? 280 kronor ja, på. För nu beställde vi också ganska mycket mat. Ja, det gjorde mycket. Vi. Så att vi fick mycket mat för en billig peng så kan vi säga. Men vi kunde beställt mycket mindre. Så vi tänker att vi ska börja promenera mot deras hotell som ligger typ en kvart bort. Så vi ses när vi kommer fram. Adrian, vad gör du just nu? Vi är on camera right now. Vi ska ut och kröka nu då. Vi gick förbi ute på grekiska gatorna här nu. Och vi gick förbi en sån här store där man kan liksom printa sin egen tröja. Vi vill gärna göra det. Men vi vill också liksom vi vill ha någonting som man kan printa på tröjan. Kan du göra ett grekiskt tryck med greven på, alltså en liten grekisk style på greven. Grekisk. Alltså kan du bara måla någonting ikväll? Lite snabbt, lite lätt, lite så här bara ta en bild på greven och skriv typ grieve the Greek. Ja, grieve the Greek. Alltså han är ju grekisk och så tar du typ en grekisk krona på honom eller någonting som vi kan göra ut en tröja imorgon. Ja, det löser vi. Det går bra eller? Alltså till Simon mitt på dagen kanske. Kan jag göra när jag kommer hem. Greed the Greek. Ja. Skriv det till mig också. Ja. Tack som fan Adam. Hej. All right, nu har vi promenerat typ en kvart. Vi har precis kommit till Green Suites Hotel. Och det är tydligen här vi ska upp till taket då, där de sitter. Så vi ska upp och ta några drinkar innan. Vi 21.30 skulle vi till någon annan takbar och käka middag. Just det, och middag det ska bli jävligt intressant vad det kommer kosta. Men vi får se. Linus, har vi råd att klicka på den knappen? Jag kände att vid det där trycket då drogs det 50 kronor från mitt kort. Alltså grejen är så här, och vi skulle ändå försöka klä upp oss lite. Klä upp oss för att ja, hon fyller gärna år idag och vi har inga kläder med oss. Alltså vi har inga, jag har en svart t-shirt och du har en svart t-shirt och en vanlig jacka och jeans liksom. Och söndriga... Yes. Jag liksom. Vi är på ett femstjärnigt hotell här. Alltså. Det känns, vi hör inte hemma här. Nej, det här känns för dyrt för våran budget. Ja, tyvärr. Hello man. Hello. How are you? All right. Vad har vi? Vad har vi framför oss här? Där har vi alltså beställt in. Det luktar lite som en Red Bull vodka typ med något annat. Åh, den är stark. Ja, det här är vodka med lite Red Bull. Men om vi ska vara riktigt ärliga här nu. Vi har suttit och diskuterat hur vi ska finansiera detta. Våra kära vänner här som är svennar helt enkelt. De sa till oss att de kunde stå för detta. Är det någonting du vill säga? Tycker du synd om oss på något sätt? Jag förstår att ni lider. Det är skämmigt men det underlättar för oss en del. Vi får liksom, när vi är borta från den här resan och vi har tillbaka våra vanliga pengar igen, då får vi... Då får vi bjuda på något annat liksom. Nu är vi klara här. Vi har tagit lite drinkar. Stort tack Åsa. Varsågod.
Så grejen är, planen är nu att vi ska röra oss mot en annan, någon slags restaurang och käka lite middag tillsammans. Så det ska bli otroligt trevligt. Jag känner det, alltså jag går runt här i de här trapporna och bara, jag är inte van vid det här med tanke på vart vi har bott någonstans. Så att sjukt roligt, och det visar att man behöver inte alltid pengar för att ha kul, bara man träffar Åsa. Vi ska nu åka lite grekisk tunnelbana, men problemet är att jag och Dats har ju inga biljetter. Så vi ska planka här nu. Vi hoppas att lite grekiska poliser kommer med automatvapen och tar oss. Plöjer ner oss. Ja, kom in då. Of course. No, no, no. Wait. Kom in. Åsa, kom. I helvete är det här. Nej, det är bättre innan. För det här är en som rullar framåt, det är en fråga. Hello. What's his name? Bebe. Very beautiful. Jävligt bra. Det är jävligt flashy klocka. Alltså. Jag undrar mest, hur hamnade vi här? Vi åker hit på en budget. Vi har bokat det äckligaste hotellet i stan. Och nu sitter vi på typ de mest lyxiga restaurangerna i hela jävla Grekland. Det är helt alltså, otroligt. Vem är det vi ska tacka för? Det är ändå Saga. Ja. Hur egentligen vi kan sitta här är ju en stor fråga. Det ställer säkert ny frågan till er själva. Bara, okej, varför sitter de här när de har 3000 i budget? För antagligen kostar en köttbulle här 3000 kronor. Men det är ju tack till Saga Stina här då, som är någon grekisk gud. Som, jag vet inte vad hon är. Vem är du egentligen? Vanlig jävla svenne. En vanlig jävla svenne är hon. Ja, jävligt schysst i alla fall. Så hon bjöd de, eller ja, det här sällskapet bjöd med oss det här. Vilken du ska. Allt här är bara guld. Det kommer vara guld på köttet och så vidare. Allt möjligt. Så vi funderar på att dra in den här då. Golden Nasret Special. Den är för två personer. Den kostar 1800. Och det är deras valuta. Det här är i svenska kronor. Är det typ 4600 kronor. Vi tar in det. Lite bash. Kanske lite pommes. Lite dipp. Vad vet jag. Vi landar väl på en 5-6 tusen. Någonstans där. Ganska rimligt. Vi hade kunnat spänga lite mer. Men din dag är morgon också, känner jag. Okej, steken är här redan. Vad händer? Jäklar, vad händer?
Wow. Wow. Ja. Jävla gott det var. Det smakade jävligt bra. Alltså det smakade riktigt bra. Han, speciellt när han matar oss så smakar det lite bättre också. Det måste jag ändå säga. Ska jag ta lite här, ja. Alltså köttet är hur gott som helst. Alltså, det är riktigt gott. Ja. Det här är väl klass. Ja men 1-10, den får en... En stabil 8. Stabil 8, det är ett högt betyg. Det hade varit en 9 om saltkillen hade varit här. My meat was perfect. Really? Yeah, my meat was perfect. Now it's gonna be better. From my hands. From my hands. This is the magic hands. The magic hands. I'm a magic. How I say. Second time. Now it's 10. Now it's 10. Oj, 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 oj. De matar dig med dricka, Kasper. Nu kan det inte vara äckligt, alltså. Aj! It's 10 out of 10. Så vi tar lite bröd. Vi tar lite kött. Och vi smakar. Det är så här simpelt där. Alltså, det låter sjukt att säga. Men det är otroligt gott. Jag vet inte vad de gör. Fan. Jag tror det är kött, salt. Och sen är det bara smör. Ja, det är det. Något så. Ja. Det är bara det. Alltså, vet du vad det är? Det är klart, nu vet jag vad det är. Det är fan guldet. Det är guldet. Det är klart det är guldet. Vad fan ska det annars vara liksom? Jag ger det 8 av 10. Det är inte det bästa jag käkat. Men det är bland det bättre. Det är bland det bättre, absolut. Hur ser du här? Skulle du säga att det är värt pengarna? Alltså grejen är, det är en liten upplevelse du har hit. Alltså 100%. Jag tror att man badar lite maten. Om du bara är hungrig och vill äta. Nej, absolut inte. Men är du här och tänkte lägga lite pengar på mat. Och upplevelse. Ja. Ja, kanske är värt. Vi ställer in en till corona här. Vi är ändå utomlands också. Och de frågan vi vill ha efterrätt. Vi sa nej. Vi körde en dubbelmacka granne här. Det är en bra efterrätt det. Så vi skålar på den här. Så. Du är också allergisk. Skål på er. Klockan är 23:59. Och min födelsedag är över om 9 minuter. Jag måste säga att det här kan vara en av de bästa födelsedagen jag haft. Efter jävligt kul idag. Jag har grejer hela dagen. Jag är i Dubai. Har käkat gott. Gjort roliga grejer. Sol, värme. Höjder. Jag vet inte vad. Goda grejer bara. En jävligt trevlig dag. Tack för alla gratulationer överallt. SMS, Instagram, Snapchat, OnlyFans, Twitch. Alltså överallt, you name it. Så jag vill bara säga skål härifrån. Tror inte att det är en jävla fyllesnack nu. Det här är min andra corona. Jag har druckit en liksom. En och en klunk liksom. Så det här är 100% nyktert snack. Inte nyktert kanske, 0,1 promille, vad vet jag. Jag vill skåla och tacka för mig. Jag vill tacka till alla som kollar, prenumererar, likar, kommenterar. Och till dig som inte likar, kommenterar och prenumererar. Jag tackar ändå. Har du bara kollat in på videon? Jag tackar och bockar. Jävligt kul att ha det här. Det var mitt födelsedagstal 2022. Vi får se hur det ser ut nästa år. Kanske bättre, kanske sämre. I don't know. Men tack för en trevlig middag. Det är Åsa. Åsas dotter fyller 20 och hon är modell här i Grekland. Det är de som har bjudit oss på det här ikväll. Och jag och Dats var egentligen bara såna freeloaders, alltså riktiga såhär... Vi jobbade bara på det här och de bjöd in oss. Så vi tackar och bockar så jävla mycket för det här gratiskalaset. Otroligt mycket. Alltså tacksamheten är enorm. Alltså nu känner jag, vi känner oss på något sätt. Sossiga. Ja, vi känner oss som... Vi känner oss sossiga. Det är ju alltid trevligt. Jag må leva ut i 100 år. Jag
Jag viskar och leva ut i hundrade år. En fyrfaldig flygande så saga Stina. Hon fyller hippie. Hurra! Oh, what? Yeah. I don't know. Say we are, say we are Thursday two, night in Greece, yeah. In Gazi. I am the nine, and she is Marilena. We are going to Mazanakis. Mazanakis! Let's go! Way! Vad är det du håller på att tillverka? Ja, men jag håller på att göra lite... Oj! Det är greed, vi ska trycka det här på en tröjjävel imorgon. Och så ska vi... Ska vi skriva Grieve the Greek eller Grieve i Dubai? Grieve the Greek. Okej, Grieve the Greek. Det här blir vi hade så här inga förväntningar när vi tryckte den här bilden. Och när du, alltså du bara krossade. Kolla på den här bilden, boys. Vänta. Oj. Det här är på riktigt. Alltså jag säger det, när man pratar med Adrian, vår bästa vän. När man säger någonting till honom, alltså du vet, han slår det 10 gånger. Alltså just det, om ni behöver hjälp med någon jävla grafisk design och whatever fucking in it, hör av vi till Adrian, för Adrian löser allt! Linus, min mobil är fucking borta! Jag håller i den! It's Swedish public. Okay. Hello. It's amazing here in Greece. Actually, very, very nice here in Greece. We love it. It's like... The people are so kind. The people from Greece, the love from Greece people, they heat up the vibe. They're heating up the vibe. Even though we come in a bad time, I just want to say that like the Greece people, they invite us and they're being friendly. Yeah. So I just love Greece. We love that. It's amazing. Then we have a little brofist. Brofist from PewDiePie. God morgon allihopa. Ny dag, nya möjligheter. Vi ska dra till öknen idag med Oliver och en av hans polare. Jag tror det är Jesse. Jesse James West. Några av er kanske känner till han från YouTube. Han är en amerikansk YouTubare då, så att säga. Ja, han kör vlogging och gym och sånt. Och hela fadrullan, så att säga. Jävligt kunglig grabb. Vi får se om han följer med. Det var snack om att han skulle följa med då, så det blir kul. Klockan är 8:30 någonting på morgonen här. Behöver se käka frulle. Och det är väl så det ligger till. Vi hade en jävla toppen dag igår. Ni hörde mitt tal där lite grann. Vi ska faktiskt checka ut från hotellet här nu. Åka hem, ta flyget hem i natt. Ja, eller ja, sent ikväll blir det. Men först kör vi lite öken och lite... Vi ska köra buggies heter det. Jag tror det är så här beach buggies. Jag har gjort det en gång innan. Jävligt kul, men aldrig i öknen. All right, vi mötte upp Oliver precis. God morgon. Jävligt tidigt. Ja, det är jävligt tidigt faktiskt. Alltså jag tänkte på det. Alltså, vi gick upp typ... 06 typ svensk 06. Nej men alltså svensk tid tänker jag. Jag är fortfarande svensk tid i huvudet liksom. Ja. Vad händer då? Öken safari, buggies, fart, snabb, hoppa. Har du kört så innan? Jag körde en gång. Okej. Okay. Det är skoj. Ja, det är jävligt skoj. Vi skulle ha kört, jag sa det innan, vi kanske skulle ha kört med Jesse, men hans dygn är fucked, eller vad? Ja, han ligger fortfarande vaken och bara, jag vet inte fan. Alltså han har ju USA-tid, så det är 9 timmar bakåt i tiden. Så för han är klockan typ så här 12 på natten nu typ. Exakt. Men klockan för oss är... 10. Exakt, typ 10. Så det är fuckat. Så det blir vi tre som kör. Så jag måste lämna min riktiga kamera i bilen för, eller måste inte, men de ansvarar inte för någonting om man skulle liksom, om kameran ramlar ur. Okay, och det sandar ju som fan i öknen, vi ska åka i öknen helt enkelt. Alltså, jag kommer vlogga med telefonen och med GoPro och så hoppas jag att det blir så bra som möjligt. Nu skriver jag på här och om det händer någonting, då är allt på mig då. Oliver, vad försöker han göra? Han håller på att pruta här. Han är riktigt boss. Det är riktigt boss i mun. Det är bra, Kasper. Det ser ut som en oljeshake. Alltså, nu jävla har du pengar, Kasper. Jag äger mark här. Nu jävla har du pengar. Tennis är en jävla, vet du vad, en Halo-karaktär. Ja, du ser ut som en riktig Halo-karaktär. I just need some reassurance, take my hand when I fall down. Cause I'd rather hear lies instead of falling to the ground. Baby, tell me all your lies. I just wanna feel right.
wanna be a failure, tell me that I'm special. Tell me I'm not crazy even when I drive you mad. Cause when I'm down, can you give me your heart and I need, baby? Can you be my one and only claw machine? I said yo, yo, you the one that I need, sorry. I said yo, yo, got me begging on my knees. Cause when I'm down, can you give me your heart and I need, baby? Can you be my one and only claw machine? Hit me off from the bottom of the barrel when I'm lonely. Tell me that I'll be okay cause you already know me. And you saw me go through periods and I was so stuck. So just tell me that it's worth it when I'm all blown up. See at times as a kid I wish I was grown up. Come to think about it, wanna love since I was so Fuck man. Så här lägger jag till damer och mina herrar. Vi är bakis. Men vi kommer nog slå sämre. Alltså lyssna nu. Jag tror inte folk förstår. Jag tror inte vi filmar allt vi drack igår. Men vi drack väldigt mycket igår. Så det vi behöver göra nu är att käka någonting till frulla. Jag är hungrig igen. Jag med. Åh, jag har ont i magen alltså. Det som är grejen är att vi tänker att vi ska gå ut och göra en vandring liksom. Och chilla lite. Och sen så tänkte vi också att vi ska käka någonting. För vi har typ 800 spänn kvar så att... Vi håller dritt. Alltså tänk att vi prisade noll igår. Noll. Den där utsikten, jag kan fortfarande inte riktigt släppa det. Där var det, det är riktigt sjukt. Ja, jävligt nice utsikt. Alltså sjukt nice utsikt. Jag tror inte man kan hitta något finare ställen i hela Grekland. Okay. Jag är jävligt taggad på just nu. Det är absurt. Oj, jag trycker ut den här tröjorna vi snackade om igår. Oh. Adrian har ju då fixat ett tryck som vi ska sätta på de här tröjorna. För vi gick förbi igår ett litet ställe som bara yeah, print your own t-shirt or print your own shirts. Mm. Så vi bara okej, okay, nice. Så slog det mig i huvudet bara. Vi printar en tröja när det står Grieve the Greek på. Vi börjar närma oss shirt shoppen. Vi ska hoppas att vi kan fixa det här med det här trycket som Adrian fixar för. Hon sa ju bara, if you find something on the internet, vi kan använda det. Och nu har jag det på min mail liksom, så det lär ju funka. Liksom. Och det är ju lite av ett intern skämt det här med Grieve. Grievianus. Ja. Han blir ju lite förbannad, vi kallar han för greven. Men han kallade sig för greven back in the days. Ja. Så vi tänker, okej. Okay. Det är hans grej, det är han som är greven liksom. Så att vi ska gidra lite med. Ja. Trycka ut en sån här rolig tröja. Gärna en present liksom. En liten present. I send you the ball of these two, it's two links. You can download it. It's two of them. It's a vector and one is only PNG. Okay, I could. So I send you that one. Kvaliteten på de här hoodiesna lär ju vara som att, alltså... Ja, du där. Okej. Okej, maybe... Fan. Är den stor eller? Greven in Greek. Yeah, Greven in Greek. Okay. Greven the Greek. So maybe it's in an apostrophe. Greven the Greek. He's living like a king right now. Uh-huh. Yeah, that guy is living the life right now. Yeah. With no limit cash, like no limits. With no limits. No limits. Yeah, no, the budget is very tight. You know, this is the last money we have. The budget. You calm down now, mister. Yeah, learn it that English, man. Okay, so just the normal 40 degrees. Yeah, it's normal. Ja. Αν δεν είμαι εγώ εδώ, μην το κάνετε. Γιατί θέλει λίγο. Αυτό είναι αυτή η χρυκ. Αυτό είναι για όλο το ίδιο. Να το βάλουμε εδώ, στα κούλα. Perfect. Oh, it's amazing. It's perfect. Kasper kommer att vara lite förbannad på oss nu. Jag är rädd att han kommer inte prata med oss på några veckor. Det är kul. Det är kul. Ja, just det, vi ska också hålla det här tyst. Vi ska vara tysta om det här fram tills... Alltså Kasper ska få se det här på videon utan vi ska inte visa de här hoodiesen eller någonting. Nej. De enda som vi egentligen vet om det här är Adrian och Adrian är vi två. Liksom. Ja. Så att, det blir jävligt bra. Det här skulle då kosta 850 spänn i princip med trycket och två hoodies och så vidare. Men vi prutade ner skiten till 400 spänn, vilket ändå är... Det är ändå bra. För vi har bara 400 spänn kvar då va? 400. 350, 400 spänn någonstans. Ja, 400 spänn har vi att röra oss med. Det är inte jättemycket pengar, men vi ska ju heller inte göra så mycket mer saker som kräver extremt mycket pengar. Utan alltså, vi ska käka nu och jag tänker att vi försöker ändå få i oss en del. Och sen så ska vi bara ut och vandra. Alltså egentligen. Excuse me? Are you from here? Yes. Where can we find souvlaki? Souvlaki everywhere. But so you know something good? Yeah, it is a famous. Oh, that one? In the corner? Yes. Very good souvlaki? Yes. Thank you, man. You're Take welcome. Care. Thank you, sir. Yeah, han sa att det var känd souvlaki där på hörnan då. Det är dit vi ska då. In och peta in oss lite King Kong. Hoppas det är billigt som fan. Han sa att det var känt. Så att, men om det är så billigt då. Men vi hoppas på det. Så här har vi lite gyros liksom på brödet. Det var det vi käkade igår, tror jag. Jag känner mig jävligt sugen på något såhär, oh, det här ser jag. Alltså allt ser ju gott ut som fan. Alltså jag vill ha pommes typ. Jag vill ha pommes. Han tyckte vi såg snälla ut, så han sa att vi skulle slänga upp lite extra grejer till oss.
Bitch. Så jag vet inte vad vi får nu egentligen. Alltså vi beställer en gyrostallrik, en någon slags kebab. Och så tänker vi att vi delar på dem 50-50. Så blir det som en hel tallrik. Alltså vi har ju verkligen noll aning. Han sa att han löser det bra så. Jag vet fan. Vi är ju inte på... Alltså, man kan ju se det här är ju ingen alltså, lyxrestaurang. Nej. Men det är ändå lite charm i det här. Alltså, man kollar här på, Forntida Grekland. Nej, forntida vet jag inte. Nu tror jag inte. Jo, men alltså, det står ju ute att det här har varit öppet sedan 1876. Han ville bjuda på pommes och tzatziki och bröd. Och... lite bröd. Ja. Jävligt udda pommes. Var de inga goda? Det smakar alltså... potatis, men det är liksom... Oj, jävlar konstig konsistens. Ja. Eller hur? Mm. Alltså... det smakar lite som de har tagit potatis, skurit upp den, och sen bara inte ens friterat den. De har liksom tagit potatisen, här är fritatisen. Så, det är verkligen så att de har liksom doppat den i en halv sekund och sen dragit upp igen. Det är verkligen så att... men det var faktiskt väldigt... det var nice. Det var ändå gott. Oj. Det var schysst då. Okej, nice. Det kan vi på sitt. De skämtar inte med maten. Nej, det var ändå bra med käk. Taste review här. Vi tar lite konung. Vad sa att det var för kött? Det är döner. Alltså, det är någon... det är typ kebab. Det är kebab? Ja. Hur en traditionell käkas liksom. Ja. Gott. Ja. Var den bra? Det påminner verkligen om köttbullar. Ja, det gör det? Ja. Ja, Felix köttbullar. Bon appetit, nu har vi käkat i gamla Grekland här. Det här stället, fun fact, har varit aktivt sedan 1872. Jag tror att vår mat kom därifrån också, om jag ska vara helt ärlig. Eller vad säger du, Anton? Jag kan säga det också, Fredrik, det här brödet. Alltså, jag gillar inte roasta ställen, men... jag vet inte hur de... vad det är. Alltså, någon kontagsverkare ska kanske berätta för mig hur de har gjort det här brödet, men... det känns som att det är typ så här 10 veckor gammalt. Du har sett Akropolis, eller? De... nej. Jo, nej, men du vet vart Akropolis ligger. De har gått upp dit. Sen finns det som en liten låda. Där inne har det brödet legat i alla. Nej, alltså det där är gammalt. Jag vet inte om... alltså det kanske var i stylen på det. Men jag gillade inte brödet, kan jag säga. Dönen var... såg jävligt nice ut. Och jag ville verkligen ha det, men... det var inte gott alltså. Vi ska väl gå och göra rätt för oss. Betala lite. Sen blir det att påbörja vann. Göra rätt för oss. Ja just det. Vi fattade som att det här kostade 190 kronor. Vilket är billigt som fan. 190 spänn. Ja, allting. Men han bjöd dock på lite grejer. Han sa bara, yeah, give you this. Det här är ju ett jävla säljknep. Det här är ett jävla säljknep att köpa varenda jävla restaurang. Precis innan man ska betala notan så ger de gratis efterrätt med lite grädde och lite samma jävla rätt varje gång. Jag kan säga den här, det smakar som att, alltså ta marsipan, torka det och sen käka det. Alltså, exakt så smakar det. Och de gör det varje gång innan man ska hämta kvittot bara för att det är en liten bait så att man ska känna så här. Ånge, nu måste jag dricksa. Det där är fan smart. Ja, shout out till dem, det är kanel på den också. Prova då. Det var som att välja en snorkråka. Jag gillar vi alla däckade i taxin. Fan, vad ser eller taxin. Ja, vår guide. Vår bodyguard. Alltså nej, legit. Alltså han följde efter oss i sin eller i någon annan vanlig bil i öknen. Åkte efter oss. Han kollade så att vi hade det bra och mådde bra liksom. Han var som vår bodyguard, mådde dundras. Vi är på väg upp till Oliver nu. Du bor ju i Dubai. Ja. För de som inte vet. Oj, jävlar mina öron. Jag har sålde väskor sen innan. Vi ska flytta in här till Oliver. Hur fan kom in keps dit? Ja, du lagade min väska igår. Jaha, jag bara what the fuck. Inte den min. Är den etta i Sverige? För din etta. Nej, det här är mannen. Fast här har de sovrum. Det kan inte vara en etta, det är omöjligt. Alltså, dra en vägg. Alltså dit, och det är en etta i Sverige. Man, det här är en trea, helt ärligt. Nej, det är ingen trea. Man räknar rum. Det här är ju... ja, det här är kungen mår. Vänta, har du två toaletter? Ja. Shit. Oh, oh my god mannen. Vad högt. Alltså jag har sett på så här stories och grejer. Ja. Det ser sjukt ut. Jag vet. Men IRL. IRL. Oh my god, sjukt. Kolla. Då hade jag tänkt köpa en jetski bara här nere typ. Så man bara åker ner på isen och på jetski. Dra till stranden.
ta en kaffe. Vad är detta för bok? Han läser ju den där, det är lite fina grejer. Ja, hur ser Chile ut? Man gör alltid det på MTV Crew. Öppna en kyl. Åh! Det är det hörs! Det är en ny del. Jorden smär. Nya Keaton. Han räddes i New York. Frysen? Ja, det är... Han har aldrig öppnat den. Öppnat den igår, tror jag. Alltså, vänta, där. Jag är lite grå. Vad heter det? Du gör aldrig egen mat? Nej, nej. Det är delivery. På morgon, Kristen. Ja, oh, men lunch och middag då? Nej, men det är, jag får mat för hela dagen på morgonen. Ja. Så vi har 6 matlådor, så jag har liksom käkar och sånt. Det är jävligt gött. Det har du bra. Det har du bra. Det här som kommer till användning här. Ja, jag blickar säkert. Spisen har jag inte fått igång än. Jag har bott här, jag vet inte hur många månader. 8 månader kanske? Nej, jag har aldrig använt. Det blir så jävla rent här. Ja, oh, vad shit, vad klart det var. Ja, då vet man. Men det är ändå bra att du representerar Sverige med en dalahäst liksom. Jävligt bra. Nu ligger det så här. Jag och Kasper ska egentligen hem nu ikväll vid 23. Det är fredag idag. Och jag känner bara, fuck it. Helt ärligt, fuck it. Vi stannar kvar. Oliver! Ja. Vad säger du? Stanna kvar. Vi checkar ut på vårt hotell i morse där vi bodde då. Nu är 2 nätter. Jättefin svit eller svit. Alltså det var, ja men det var jättenice faktiskt. Så jag sitter inne här på hotels.com nu och ska boka något nytt boende tänker jag. Jag vet inte riktigt vad vi ska välja. Oliver, du har jävligt bra koll på läget. Säg något nice. Hur många nätter ska du stanna? Alltså by the way, måste man säga, vi skippar ju. Vi har ju ett flyg ikväll. Vi skiter i det. Alltså vi skippar det helt. Vi hittar något annat flyg så här, men vi stannar några dagar till. Jag vet inte det här men det fanns ju det här Marina One eller vad det heter. Media One. Vi vill ju typ bo. Alltså här. Vi vill bo här i närheten. Ja, men jag tror vi vill bo här i närheten. Jag kommer, alltså måste jävla mycket hotell här. Det är helt sjukt. Så jag kollar igenom alla hotell som finns. Eller alla, många hotell. Och så hörs vi väl när vi kommer fram till något bra. Så checkar vi in på det sen helt enkelt. Det här blir banger. Det här, alltså nej, det här, vi kan inte dra till Dubai och bara vara här 2 dagar. Det är helt omöjligt. Det går inte. Okej, nytt hotell. Här är det. Det heter Windham Hotel. Bam. Jag tog en natt på hotellet nu. För jag vet inte. Alltså vi kommer inte bara stanna en natt till. Men jag vet inte, vi kanske drar till ett annat hotell imorgon redan. Jag har ingen aning. Tydligen så vann det här hotellet någon så här award 2019 för det lyxigaste hotellet i hela världen. Om man hade en tavla där nere, jag vet inte om det stämmer alltså. Men nu flyger väl in här då, tänker jag. Okej, okay. Det här är ändå nice. Det här var faktiskt nice. Det här är ändå jättetrevligt. Shit. All right, vad är det här? Men grejen är att, alltså, folk kommer inte förstå det här, men det luktar Dubai. Ja, det är någon speciell lukt i Dubai. Det här är den lukten. Det var samma sak i Olivers lägenhet typ, eller alltså i hissen typ där nere. Det luktar fräscht. Ja, det är någon speciell lukt. Det hotellet kostade 5900 kronor. Jag tog en natt. Det är dyrare, för tänk dig, vårt andra hotell hade vi 100 kvadrat. 2 nätter, 15000 någonting eller vad då. Så det var typ 7 lök, någonting. Så det här är ju dyrare, jag tror det, jag vet inte, kanske inte. Förra hotellet också igen här, sängarna var stenhårda. Uff. Testa kuddarna. Ja, de här är bättre. Nej. Jo, det är bättre. Gott folk, jag vill bara säga ett stort tack till Anyfin som faktiskt gjorde den här videon möjlig att göra. Så det här är i samarbete med Anyfin. Jag kommer att förklara lite om vad Anyfin är för någonting, hur det fungerar och så vidare just nu. För dig som inte känner till Anyfin sedan innan så är det en ekonomi-app som gör så att du kan få en bättre koll på din ekonomi overall. De har väldigt många olika funktioner. Jag kommer nämna några av dem nu i alla fall. Till exempel nu, vi kör en dyr versus billig resa. Och det är ju svinbra att kolla på sin ekonomi. När man sparar pengar till en resa. Eller speciellt när man är iväg på resan. Och kollar så att man verkligen håller sig till sin budget. Absolut, jag och Kasper, vi har 100 000 kronor i budget i den resan. Det är väldigt mycket pengar. Och jag tänker ändå att vi vill ju fortfarande ha koll på hur mycket vi spenderar. Hur mycket vi har kvar att spendera och vad vi har spenderat. För att det är väldigt intressant. Och 100 000 kronor, det är väldigt mycket pengar. Men det är inte oändligt med pengar. Vi är i Dubai. Det är väldigt lätt att slösa pengar snabbt här. Eller vad säger du, Kasper? Det går fort. Det går fort. Det går jättefort. Det går väldigt fort. Till skillnad från Anton och Linus däremot. De har ju 3 000 kronor i budget och de är i Aten just nu. Så där kan jag tänka mig att det är väldigt mycket svårare för dem att hålla koll på den här budgeten. Då är Anyfin superbra. Du kan ha stenkoll på dina utgifter och se vad du lägger pengar på så att du verkligen håller
kvar din budget så att du inte stiger över den helt enkelt. En av mina favoritfunktioner i appen är att du kan se dina mest frekventa utgifter. Så du ser var du liksom lägger mest pengar på. Till exempel, jag skulle vilja säga typ hittills jag och Kasper i Dubai, jag tror vi har lagt mest pengar på mat. Eller? Är det verkligen? Jo, hur mycket kan det nog vara? Men jag tänker typ så här, helikoptern var ju dyr och allt annat också. Men om jag ska vara ärlig, i slutet av den här resan, då tror jag att det mesta kommer vara på mat liksom. Bara igår kväll, restaurangen gick på liksom 5000, nu var det 700 spänn. Det var inte mycket mat och jag tror nog det är en stor utgift för oss den här resan. Och det brukar vara för mig faktiskt när jag är iväg på grejer. Sen annars Uber också, väldigt väldigt mycket. Uber, taxi, sånt tycker jag dyrt. Dock är lite billigare här, så det är ganska tur. En grej som är riktigt nice också, som Anyfin har lagt till nu, det är att de har en widget som du kan lägga till på din hemskärm. Så då kan du koppla ditt kort, eller ditt bankkort helt enkelt, så du ser hur mycket pengar det har dragits till exempel senaste dagen, senaste veckan, senaste månaden. Så du kan du ha den på din hemskärm på telefonen eller lägga den på någon sida där, så du liksom slipper gå in på appen och logga in. Så du kan se smidigt, lätt, direkt. Okej, idag har jag gjort av mig 700 spänn. Den här veckan har jag gjort av mig 3000 kronor. En annan grym funktion som jag också tycker Anyfin har, det är någonting som heter abonnemang. Och då samlar den ihop alla dina abonnemang i princip, allt som du betalar varje månad, Netflix, Spotify, allt det där. Och så kan det vara till exempel vissa grejer som du köper varje månad som du inte har koll på. What the fuck, betalar jag för det här varje månad? Du har ingen aning om det. Då kan du avaktivera den direkt i Anyfins app, vilket är sjukt bra. Om du känner att du inte har koll på alla grejer du betalar varje månad, kolla in den, för det finns säkert grejer som du betalar för varje månad som du inte har koll på. Det som Anyfin är mest känt för, om jag får säga det så, det är att de kan hjälpa dig att sänka din ränta på dina delbetalningar, krediter, privatlån. Några av er kanske känner igen er när man köper någonting på kredit och det tillkommer en väldigt onödigt hög ränta. Vem vet, du kan få den kanske lägre. Gå in på Anyfins app, ansök och så kolla dem om de kan sänka din ränta. Kan de det, så kommer du få tillbaka ett erbjudande där de säger hej, vi kan sänka din ränta. Du kan gå igenom den i lugn och ro. Kan de sänka den, då kommer de betala av hela din kredit, alltså hela ditt lån. Och sen kommer du istället för att betala till din tidigare kreditgivare, så kommer du betala till Anyfin istället varje månad med lägre ränta. Allting som jag nämnde nu precis är helt gratis. Alla funktioner är gratis, appen är gratis. Den finns länkad i beskrivningen. Så om någonting av det här lät intressant, spana in den helt enkelt. Anyfin kan annars söka på bara på App Store eller på Google Play. Stort tack verkligen till Anyfin som gjorde det här möjligt. Jag uppskattar det jättemycket. Och nu kanske många av er undrar hur mycket vi har spenderat hittills på den här resan. Vi har hittills spenderat 67 819 kronor. Jag har försökt vara ganska tydlig med vad allting har kostat. Det jag inte har nämnt tror jag, det är buggisarna som vi åkte förut idag med Oliver. Det gick på 5400 eller någonting va? Mm. Det var det. Det var en timme transfer också fram och tillbaka. Alltså vi hade ju lite en bodyguard som följde med oss överallt. Det var helt sinnessjukt. Jätteskön grabb faktiskt. Det var askul. Sen var det mer vi inte har nämnt. Massa Uber-resor. Som jag sa innan, Uber är ganska billigt här. Och taxi. Men det har fortfarande varit många resor, så det har ändå gått på lite. Så ja, damer och 67 kakor är vi uppe än så länge. Vi har ju då 100 000 att spendera. Jag vet inte om vi kommer spendera allt. Alltså det är det vi kan spendera. Jag tror inte vi kommer spendera allting. Jag har ingen aning. Det är fan alltså. Det är sjukt det. Det är en dyraste resa jag någonsin har gjort. Och kanske kommer att göra alltså. Jag vet inte om det blir sjukare det här alltså. Men vi har haft jäkligt kul hittills. Och det är inte över än. Det är inte över än. Vi stannar ju en till natt nu för fan. Minst en till natt. Nej, det här kommer bli grymt. Det här kommer bli grymt. Applåder. Bara applåder. Tack. Tack. Woo! Woo! Oh, we're not good at oh, is it flowers? Nej, du kan inte ta emot det. Ta inte emot det. It's for free? Ta inte emot det. For free? Nej, nej, ta inte emot det där. Du kommer behöva besvara. No, no, no. Nej. Du måste fly nu, Dats. Is it? Very beautiful, very beautiful. Nej, hon blir arg då, Dats. Hon blir förbannad nu. It's okay, it's okay. Big love. I don't have any cash. No, sorry, ma'am. Sorry.
har promenerat i säkert 35-40 minuter nu. Vi har skickat på oss de nya snygga tröjorna här. Greven the Greek. So how long time does it take? Where are you from? Sweden. It's about an hour. I don't have a watch. I want you to learn. Grejen är så här. Jag tänkte bara, fuck, vi har fuckat upp listan, det här kostar pengar. Vi var faktiskt under 25, så vi fick gå in gratis här. Så vi fick 2 biljetter, hör du in? Tack. Så vi får gå in gratis. Så det är jävligt. I want to see your ID. Yeah. And it's not allowed the microphone inside. Oh no, okay, we can plug it out. Vi är ledsna om ljudet är lite dåligt. De bara, give us the microphone! Nej men, vi fick tydligen inte de här mikrofonen, men min kamera. Vi får inte filma heller, vi sa att vi är fotografer. Det är ju fan sjukt att tänka på att alltså, det här fanns alltså, innan Kristus. Det är så sjukt gammalt. Bara tänka att gamla grekerna liksom gick där vi går nu. Lite sjukt att smälta. Jag är inte så jättebra på grekisk historia, men det är jävla, jävla häftigt faktiskt. Fan hur häftigt jag tycker att det är ganska, det ser ut som en sten. Shoutout who? Shoutout Jorge, our favorite English teacher. Ah, Jorge! Right. Shoutout to Jorge! De blir förbannade och de frågar vem, who is greven? De frågar, det står ju greven på tröjan här. De bara, who is that? Who is that man? Och vi bara, hey, our friend greven. It is disrespectful to take picture with his face in front of Greece. Alltså han blev skitare, så Kasper, du är en disrespect för Grekland. Du är fucking grek, Kasper, men du får ändå inte puttas här. Alltså vi är ute och vandrar lite nu, vi ska då käka på någon sån här pokeball ställe. Jag vet inte, alltså vad är det jag ser? Alltså det är helt sinnessjukt. Alltså hur ser det ut? Det är kanske jag som överhypar det, men nej, jag tycker det är så stört. Det är så jävla fint här alltså. Det känns magiskt, det är jättefint land faktiskt. Jag kan ju säga så här, jag kommer åka tillbaka hit. Det kommer jag göra, det är jättevackert här. Och det finns så mycket att uppleva. Jag och Kasper sa när jag åkte hit. Okej, okay, under de här dagarna vi är här nu, då kommer vi bestämma oss sen. Efter det här, är det värt att åka tillbaka hit igen? Ja. Redan efter första dagen kände vi, ja vi måste tillbaka. Vi måste tillbaka. By the way, vårt flyg går egentligen hem om 3 timmar. Eller vad blir det? 4? Jo, en 3 timmar. Om 3 timmar. Men de kommer missa 2 passagerare. För vi kommer nog boka nytt flyg. Ja, vi ska kolla på dem. Vi kollade lite förut. Det gick lite flyg hem. Om 2 dagar, 3 dagar, 4. Ja. Så det var lugnt. Vi har en natt på det hotellet vi bor på nu. Antingen så bor vi kvar på det. Det var ganska fräscht. Eller så bokar vi något nytt. Redan, eller imorgon. Ja, imorgon. Det tredje hotellet. Okej, vi är inne i en galleria som heter Mall of Emirates. Och här inne kan du åka skidor. Alltså på riktigt, skidor. Det är en stor arena typ här inne som de har byggt upp med skidbackar. Det är som Åre här inne liksom. Det är snö, minusgrad och grejer. Vad har de inte i Dubai? Det här är jävligt coolt faktiskt. De har fan allt. Kolla, liftarna där uppe. De har fan i mig allt. Jag håller på att testa lite brallor här, vad säger ni? Ska jag köpa de här? Jag fick en tumme upp av dig, Kasper. Ja, du får en tumme upp av mig. Ja, kul. Den här tröjan däremot, den är S. Fast S och XL. Ska vi slåss eller? Alltså, okej, okay, jag kan inte ha den här. Den var ändå stor. Medium hade passat. Ja, medium hade passat, men det fanns inte. Nej. Det är det som är the problem. Men jag tar bladarna här, det är lite under. De hade faktiskt köpt 2, få ett par på köpet här. Men jag tror faktiskt inte det blir 2 par. Ett par brallor blir det. Jo, men vi försöker betala 190 AED här, vilket motsvarar det 2,6 gånger valutan så att säga. Så det blir väl en cirkus 500 i runda svängar, i raka svängar. Åh, då har jag ingen aning. Thank you very, very much. Vi sitter och väntar på vår Uber i den här gallerian. De har ett väntrum för alla som sitter och väntar på sin Uber. Det är bara Uber, det är inte taxi. Här inne är ett garage liksom. Det är bara en massa konungbilar. Jag jämför bara allt med Sverige liksom så här. Vad har vi liksom? Vad har vi i typ Mall of Scandinavia, du vet, Nacka Forum och allt vad det är liksom? Ingenting. Nej, men vi har ett vanligt garage. Det är inte dåligt, men liksom så här, här drar du till en bensinstation. Då är det folk som tankar din bil åt dig liksom. Du behöver inte lämna bilen. Nej, du sitter bara kvar i bilen, gör inte skit. Och bensinen kostar liksom 7 kronor liten. Ja, det är just det. 7 kronor liten, exakt. De har höjt den precis. Det var 5 spänn ganska nyligen per liter. Så det sinnes. Nu går vi skjuts här. Tjena. Inte kul alltså. Inte kul. Alltså jag har sån här skavsår. Jag vet inte vad det är.
Jag har för tjocka strumporna och skorna. Jag har krokodilfötter. Grodfoten kallar de mig för. Jag vill bara sova. Alltså jag har sovit senaste tre dygnen. Vad sov jag natt? Tre timmar natten innan. Tre timmar natten innan det. Fem timmar. Jag går och lägger mig. Och det här jävla hotellet. Det ska vara en jävla femstjärnigt flashy klockahotell. Vet du vad de gör? De ringer oss på den jävla telefonen 24/7. Hello, do you want some food? Hello, how is the room? Do you like the room? Yes, I like the room. No, I don't want food. I'm fine. Jag har fan pressat tre jävla Oreo-paket för fan. Och käkar en jävla pokeball och grej. Det räcker. Låt mig vara för fan. Nu ska jag lägga mig. Godnatt. Det är nytt hotell. Första man ser vid hotellet är en fin bil. En jävligt fin bil faktiskt. Det är jättefräsch runt om. Det är så palmer och det är nice. Så det är vårt tredje hotell där i Dubai. Helt enkelt, vi ska checka in på ett hotell som heter Media One Hotel. Där. Alltså det är så jävla mycket kör i stan och grejer nu, så vi satt i den här Ubern i nästan en timme. Alltså det tog riktigt lång tid. Det här hotellet alltså har fått en rankning på TripAdvisor. Det är alltså topp 10% i världen bäst. Vi ska tydligen uppgradera vårt rum också, så det ska bli intressant att se hur det blir. Jag gillar att apan har mask på sig. Ja men det är Rona. Jävla flashigt här alltså. Ja det är riktigt fint här faktiskt. De har uppgraderat vårt rum till någon sån här twin rum. Det ska vara konung bara, jag vet inte varför. Och sen har vi fått massa gratis drinkar och lounge access och grejer. Jag fattar inte, jag köpte inte något speciellt paket. Jag tror du gjorde det, fast vi inte vet om det. Vi har typ 6 gratis drinkar per dag liksom. Ja. Okej. Okay. Nice. Åh jävlar, där är det ju! Det där utomhusgymmet som man ser alla er på. Okej, men vad fan, det här var inte... De snackade om de värsta jävla rummet. Nej men jag tror de uppgraderade någonting. Det här var inte... Det var någonting med duschen. Jaha, de menar det här, man ser in annars i duschen. Alltså genom det här glaset, det var det. Vi fixade att det var mer privat. Vi fick till en typ större sängar och separerade. Ja, jag är nöjd med rummet. Ja, nej men det här är nice faktiskt. Jag är faktiskt nöjd med rummet. Om jag ska vara helt ärlig så tror jag det är nog det bästa rummet vi har varit på hittills. Ja, det är det så. Tycker du? Ja, men jag skulle nog säga att det här är nog det bästa hotellet vi har varit på hittills. Alltså grejen är, det första hotellet, det var nice, men det kändes upp så jävla mörkt och instängt. Ja, exakt. På något sätt. Det var större, absolut. Det här är ju ljust och fräscht. Nej, men jag skulle nog säga att Media One är det bästa hotellet vi har varit på. Ja, det är sjukt många som har skrivit till mig att vi måste dra på Eddie Hall mot Thor. Matchen ikväll, det är då två stora kända powerlifters, alltså vi snackar världsbäst liksom. De ska boxas ikväll i Dubai. Så vi har faktiskt bokat, vi bokade de bästa VIP-biljetterna, de dyraste vi kunde hitta. Men, jag måste ändå säga, det var billigt. Det gick på strax över 1000 kronor för oss två tillsammans, vilket är jävligt bra. Men det kommer bli så jävla maxat, alla har sagt att vi ska dra på den matchen. Så jag är sjukt taggad på det, så det ska vi göra ikväll. Och sen nu idag på dagen, jag vet inte, alltså helt ärligt, jag tror fan vi ska faktiskt ut och få lite tan. Alltså vi har inte solat någonting, typ. Igår lite i öknen fick jag en sjuk bönna liksom. Men det var inte så jävla nice för jag hade ju linne på mig. Let's fucking go bro, let's fucking go bro, let's fucking go bro. Oh, dörren upp. Vi tog inte med oss kameran ut idag, men vi ligger i alla fall på två solstolar här nu. Det är någon jävligt glassig strand där då. Vi mår fucking dunder. Undrar stark på Linus och Anton gör just. Så här ligger till, vi drog till Dubai Mall igen. Världens största galleria, sjukt stor. Vi har handlat lite. Jag köpte en, jag kommer visa upp den när jag kom till hotellet. Vi köpte en sweatshirt för 3400 kronor. Alltså, och jag vet inte ens vad det är för märke, det är så jävla retarded, jag vet inte. Det är ett märke som bara finns i Dubai till en början. Ja, jag vet inte om det var så värt, sen köpte jag en tisch också. För 700 någonting, vad köpte du? Jag köpte två tischer, en lax styck. En lax styck, så 2000 spänn där. Alltså jag... Ja, det är det vi gör, det är det vi gör. Vi får privatskjuts här i en Valentino-bil. Så det är ganska snyggt.
Hej allihopa, vi är tillbaka på hotellet. Vi beställde precis lite room service. Vi har lite käk här innan matchen nu. Vi drar ju och kollar på Thor mot Eddie Hall. Exakt, vi ska dra och kolla på han Thor och Eddie Hall matchen. Den är i Dubai. Så vi ska faktiskt kolla på den matchen. Så det kommer bli asfett. Och vi ska dra om typ cirka en halvtimme. Så ska vi bara käka, byta om och så skriva in mot matchen. Så kommer ni såklart följa med. Men vi beställde lite room service och vi tog två pepperoni-pizza. Ja, de ser inte jättenice ut. Det kanske inte var den mest... det var en ganska såsig pizza om jag ska vara helt ärlig. Det kanske inte var den bästa, men... vi behöver bara käk just nu. Vi var och shoppade lite förut. Ska vi visa upp lite? Det här är då Samuels sweatshirt som han handlade. Så ser den ut. Och på baksidan ser den ut så här. Ja, det är good times. Det är bara... bra grejer liksom. Men det här gillar jag. Alltså kvaliteten är så här... Vad kan man säga, ni vet Supreme-tröjorna, deras kvalitet på deras sweatshirt och hoodies. Så det, den är jävligt skön i kvaliteten. Du bara, jag vet inte om jag ska köpa en. Och så står vi utanför och så bara, ska jag köpa tröjan? Jag bara, om jag gör det, ge mig plånboken, det här ska gå fort. Vi hade en sån här personal... Shopper med oss. Ja, exakt. Alltså vi gick in i butiken och sen så gick hon bara, den här min påse. Nej, vart har jag, här. Så gick vi in i butiken och så sa jag bara, så tog jag en tröja och hon bara, ah, you like this? Jag bara, yeah, I'm going to buy this. Så bara, okay, I will carry it for you. Så gick hon runt och bara bar på alla våra saker och följde efter oss och försökte just typ säga tips på kläder. Det var jävligt fett faktiskt. Ja, nej, det var nice. Men det var en cool butik. De pumpade Pop Smoke och Travis och allt möjligt där. Det var bara hype kläder liksom. Så det var cool faktiskt. Sen köpte som den här tröjan. Ja. Den ser ut... Mer ett mer rimligt pris för den. 700 spänn. Du köpte en likadan tröja som mig. Ja, jag tyckte din tröja du köpte var jävligt fet faktiskt. Och det är jättemånga som har frågat mig vart den här tröjan är ifrån. Och den är ifrån... Copyright. Den är ifrån den här. Ja, den där affären. Den ser bara ut så här. Den kostade en lax. Vad står det på den? Kiss me, it's det for a... Det står kiss me, it's for a school project. Så Samuel, du kan börja kinesiska. Sen så köpte jag den här. Jag tyckte... Ja, där rökte den. Jag tyckte färgen var asfet faktiskt. Färgen var assnygg. Så ser den ut. Det står not from Paris, madame. Nej. Jag är jätteledsen, men det här var ju verkligen bra. Men ja. Mat är mat. Kalorier som kalorier. Det är bara energi vi behöver. Det är bara energi. Vi käkade Five Guys innan, nu är det pizza. Och jag kan säga imorgon. Då blir det en jävla massa skräpmat. Kom inte säga vad det är, men jag kommer göra en till video här i Dubai. Så kommer bli jävligt nice. Kolla in den för fan, den kommer komma efter den här videon. Prenumerera på kanalen om du inte har gjort det, så kommer du inte... Så att du inte missar den helt enkelt. Det kommer bli... Ja men, jag säger inget mer. Kolla bara på den. Den kommer bli fet. Det kommer en secret guest också. Ja men det kommer det vara. Kanske lite fler också. Ja. Oh, här är det. Jävlar vad fett. Oh jävlar. Platser, vad bra platser. Vi verkar få sitta vart vi vill. Vi köpte ju... alltså bra, de dyraste biljetterna man kunde ha. Men de var inte ens dyra. Så vi slapp stå i en äckligt lång kö. Så kunde vi gå upp direkt helt enkelt. Och vi får välja vilka platser vi vill här uppe. Eddie mannen. Är det han du är på? Okej. Ni ser vita sofforna där då. Där borta. Där sitter han med Mike Thurston. Jesse James. Ja. Andrew. Andre. Ja, det är riktigt balliga liksom. Ja. Vi känner oss lite flashiga att vi stod här liksom, men det... Ja, men där nere, där sitter bossarna liksom. Ja, nej, men där får duga för oss alltså. Det är bra här. Alltså, vi borde typ sitta här. Okej, vi har plockat några bra platser tror jag. Vi sitter... Ja, men ganska nära ändå vill jag säga. Vi måste bestämma oss nu, Kasper. Vem håller vi på? Jag håller på Tor. Jag tror jag också håller på Tor. Alltså, jag vet ju vilka båda är sedan innan, 100%. Tor har ju deadliftat 501 kg och grejer. Han är en jävla... Två meter lång och så vidare. Men Thor har också kört flera matcher, så han är ju mer så experience. Ja, han har ju kört boxning innan. Nej, har han? Ja, han har ju kört typ såhär, jag vet inte hur många det är, men jag vet att han har kört i alla fall en match innan. Okay. Jag har ingen aning om det. Eddie Hall har inte kört någon vad jag vet, så jag tror att Thor... Och Eddie är mycket kortare. Men han är som en tank, han är byggd som en tank. Ja, han är en pansarvagn så att säga. Ja, det blir intressant, vi får se vad som händer. Vi ser fram emot det. Jävligt kul grej. Alltså vi har sån jävla tur att den här matchen är när vi drog iväg hit. Alltså det är helt stört egentligen. Det är helt oplanerat egentligen. Det är
största jävla nyllet som står där med solbrillorna på sig. Det är riktigt lallar. Alltså det är så lalligt, det är så lalligt alltså, ni fattar inte. Det är dags, det är dags. Round one börjar precis nu. Vi har sagt vad vi hejar på, men vi märker att alla här hejar på Eddie. Men det är nog bara för att han är britt och det är bara britt det här typ. Eddie Blader. Ja, men det är som vi trodde liksom. Vi är speltorska hela dunten här, så vi vet vem som vinner. Han flög som en liten köttbulle. Skåns köttbullar. Okej. Det är nog GG. 57-54, declaring your winner by unanimous decision. The Mountain. Vad var det vi sa? Lyssna alltid på mig och Kasper när det gäller vad som helst. Speciellt matcher. Ja, betting. Fast vi bettar inte här. Det är olagligt att betta i Dubai. Vi håller inte på med sånt. Thank you. Nice to meet you. I've been following you for years. Thanks, homie. Thanks for following, actually. Thanks for the support and love, man. Feels that one I choose, man. Holy fuck, right? You like them? It was my birthday 2 days ago, so I got it from a friend. Wow, these are epic, bro. I wish I would have them, but eventually one day. Just do like this now. One day. Fucking brandlarmet. Vi vaknar mitt i natten. Det är brandlarmet. Hello, I live on the fourth floor and I think the fire alarm is going. Yes, I will close it now. It's from my room. It's nothing serious. I will fix it. Okay, thank you. You're welcome, sir. Bye-bye. It's nothing serious. Det är säkert bara någon som har eldat upp ett helt jävla rum. All right, Europa. Vi tackar och bockar härifrån, tror jag. Vi har haft den sjukaste resan, tror jag, någonsin. Alltså, jag tror jag aldrig haft en bättre resa än det. Nej, det här är nog, alltså det här är ärligt nu, den bästa resan jag gjort i mitt liv. Ja. Vi har haft otroligt sällskap, faktiskt. Ja, nej, men tack detsamma. Tack detsamma. Dubai. Det är sjukt ställe, verkligen. Om du har möjligheten att åka hit, gör det. Det är sjukt fett. Jag vet inte hur vi hade kunnat ha haft det bättre. Jag är ändå nöjd med det vi har gjort. Jag vet inte exakt hur mycket vi har spenderat här nu, men det kommer komma upp en siffra. De pengarna vi har lagt, man behöver inte lägga de pengarna på att vara här. Alltså, det kostar inte så mycket att vara här liksom. Nej, vi har gjort extremt mycket saker på så kort tid. Ja, men det har vi, verkligen. Vad har vi att säga för kommentarerna här resan? Helt ärligt. Sanningen är nu, vi hade faktiskt kul. Bättre än vad vi trodde alltså. Ja, och jag tycker att vi har gjort det, vi hade det bättre än Tallinn. Oh ja, det hade vi 100%. Men jag tror också att vi hade lite bättre inställning ändå. Ja. Alltså vi hade varit lite så här. Alltså nu träffade vi liksom. Nu hade vi ju tur att vi, alltså big shoutout till Åsa. Ja. Big fucking shoutout, det är våran... Det är våran stjärna. Ja, faktiskt. Du har varit en riktig pärla. Ja, faktiskt. Riktig jävla pärla. Och det tackar vi som fan för. Sådana här grejer är inget man tar för givet. Och det är jävligt kul. Jag tror att, alltså, att vi träffade dem gjorde våran resa 10 000 gånger. Ja, annars vi hade typ inte haft så mycket att göra. Det var jävligt svårt att hitta saker att göra här. Det var jävligt svårt att liksom prata och... Eller nej, det var inte så svårt att prata med folk, men det regnade ju och det snöade liksom, så vad fan, det finns inte så mycket att göra liksom. Alltså, folk var ju, sprang ju in i sina lägenheter och hus liksom, för att man vill inte vara ute. Jag bara tacka alla som kollar och prenumererar, likar, kommenterar, ni kan den hela biten. Det är tack vare er vi kan göra såna grejer, så verkligen stort tack. Och tack till Anyfin som sponsrar den videon, utan dem hade det inte varit möjligt heller. Så bara massa tack och massa kärlek. Så vi kommer stanna här nu i några dagar till och filma en till video som kommer upp som jag snackade om innan. Kolla jättegärna in den, för jag tror den kommer bli grym. Vi ska filma den imorgon, jag vet inte om den kommer bli grym, men jag hoppas det. Den kommer bli grym. Det tror du? Ja, men jag tror också det. Det kommer bli lite collabs och grejer, förmodligen. Lite gymgrabbar från Dubai och lite käk och så vidare, så kan bli jävligt nice. Vi hoppas också att Samuel och Kasper har haft det helt jävla underbart borta i, ja, i Dubai faktiskt. Det är de värda efter den här skitresan. Och faktiskt, Samuel är faktiskt fyllt år nu. Ja, så. Hoppas att Samuel har haft en jävla dunder födelsedag. Det förtjänar han. Jag tror vi tar och signar ut för den här gången. Stort tack om ni har kollat hela tiden här med oss. Och om ni gillar det där videoklippen, ni vet ju vad ni ska göra liksom.
leave a like. Om ni inte likar det här nu så vet inte vi om ni tycker om det här. Exakt. Och vi kommer då fortsätta med de här episoderna eller den här vad säger man? Ja men typ den här serien. Den här serien så länge ni gillar. Om folk tycker om det, vi kommer fortsätta med den här serien helt enkelt. 100%. Vi ses. När vi ses. Goodbye. Så vi tackar och bockar och skriv i kommentarerna vad vi borde göra till del 3 om ni ens vill ha en del 3. Folk kanske inte ens gillar det här, ingen aning. Tumma upp om ni vill att vi ska ha en del 3. Vi ser er. Ha det bäst, vi hörs och ses. Ta hand om er.